Varmt välkommen till episod 17 av Röstskådespelarna. Antingen så lyssnar du på oss på ljudpodcasten eller så lyssnar du och ser oss på YouTube eller på röstskådespelarna.se. Det här är ju en podcast där vi försöker bevara en ofta glömd kulturskatt i form av svensk dubbning. Vi intervjuar våra vänner och kollegor och pratar om dubbning. Men vi försöker också då hylla både rösterna från vår barndom men också de som är aktiva i branschen just nu och som fortsätter att skapa underhållning för barn och unga. Och jag heter Linn Erner och jag jobbar som röstskådespelare. Du kanske känner igen min röst som från She-Ra och Prinsessrebellerna där jag gör She-Ra. Eller Poison Ivy i DC Superhero Girls. Och jag heter Christian Hedlund. Jag jobbar också som röstskådespelare och du kanske känner igen min röst mest som han, Sonic the Hedgehog. Eller Sasui från Lejonkungen 2019. Och det är två passionerade slitvargar som gästar oss idag. Verkligen. Så fantastiska. Först ska vi säga, Linn, det hade ju inte blivit någon show. Det var nära att det inte blev någon show. Ja. Men, det är alltså, som alltid. Ja, det är som våra Kickstarters hjälpte ständigt. Nej, det är fortfarande helt fantastiskt att vi fick möjlighet att göra en säsong 3. Mm. Tack så mycket, våra Kickstarter-backers. Ni är fantastiska och ni är bäst och det här är er show. Definitivt. Och de här två är ju verkligen, som vi intervjuar idag, ja, men just sådana här slitvargar som säkert många har hört, men som jobbar så mycket bakom kulisserna. Mm. Och jag tycker hyllan bakom dem visar ju hur passionerade de är. Ja, jag trodde det var bara du och jag som var så skumma i huvudet. Vi var ensamma i det här. Jag är så glad för att vi inte är det. Det är fler som samlar på leksaker. Men de här sjunger dessutom intron och sångprov i podden. Och allt med. Nej, det är... Mm. Ja. Det är ett bra avsnitt. Episod 17 är det. Och du ska få höra Josefina Hylén och Niklas Berglund. Varmt välkomna till episod 17 av Röstskådespelarna. Tack! Och ni har ju värsta setupen. Alltså, det här är proffs. Ja, det här är... Nördar, menar du? Jag känner mig hemma. Ja, precis. Det blev så här, när jag såg er setup så var det så här, ja, nej, det är inte bara Linn och jag som är konstiga i huvudet. Vi kan bilda en klubb. Ja, verkligen. Ja. Och det är exakt därför ni är här också. För att ni är det perfekta exemplet på den här typen av gäster som passar så bra i den här showen. För att ni är en grundstomme och gör så mycket för vårt arbete och för den här branschen. Men det är... väldigt få som har koll på vilka ni är. Så att vi ser fram emot att bara njuta. Luta oss tillbaka, prata dubb och röstskådespeleri och hylla er. Oj. Härligt, det är så spännande att vara här. Tack. Jag har inga ord. Hitta några, för att det är därför vi är här. Ja, okej. Okay. Vi kan ju, för er som lyssnar som inte vet vilka vi har här idag, så kan vi göra en liten kort presentation. Vi kan börja med Josefina. Och vi har ett litet urval av dina bästa roller enligt communityn. Så Josefina är till exempel prinsessan Luna och Trixie i My Little Pony, Vänskap är magisk. Cora i Legenden om Cora. Lotta i Harvey Street Kids, eller Harvey-tjejerna för alltid, tror jag den heter på svenska. 100%, ja. Alia, uttalas hon så. Alia i Miraculous. Yeah. Abby i Monster High. Ja, hon är här. Suma i Barbie i En sjöjungfrusaga. Ja, det var länge sedan, herregud. Ja. Och Rey i Lego Star Wars. Ja. Ja. Är det någon som du tycker att vi har missat? Har vi någon där bak i eran samling som vi har missat? Exakt. Nej, alltså, det är ju Forces of Destiny är ju också Rey. Och inte bara Lego, utan jag har ju även då den här dockan. Oj. Forces of Destiny fick jag ju också spela Rey. Och det är coolt. Alltså, var det kopplat för att du hade gjort den innan eller fick du göra prov igen? Ja, utan jag gjorde röstprov för Forces of Destiny. Nej, jag gjorde nog inte ens röstprov, vet du vad? Det var nog bara sån där grej som
en av teknikerna, Robin Rumbäck, han var så här, han kom och bara, ha, är du redo? Vi ska köra en grej här i Star Wars. Jag bara, okej, okay, oh, kul, ball. Han bara, jag bara, vad är det, vilken roll är det jag ska köra? Han bara, ja, men vi tar det sen. Det är jag, och så sätter jag mig och så tar han liksom bara upp manuset och så står det Ray. Och jag bara... Hakan ramlar ner. Den galen. Till och med en selfie kom jag ihåg och la upp på Instagram. Jag fick inte säga vilken roll det var, men jag bara, så här glad blev jag när jag fick se vilken roll jag skulle vara idag. Och så vände jag mig till Robin och bara... Och det här var ju efter första filmen hade kommit. Första, vad heter den? Force Awakens. Force Awakens, tack. Mm. Och den var jag ju extremt förtjust i. Och när jag fick, så när den kom så blev jag ju jätte spänd och förväntansfull för den rollen. Men sen gick det inte så bra för de andra filmerna, och då blev det inte så mycket mer Rey-produktioner. Och då är det väl som sagt i Lego som hon har levt vidare. För det är väl bara Lego som har typ touchat de där filmerna. Ja, de driver lite med hela, hela alla filmerna typ. Och jag bara, fine. Men det... jag får vara henne på det här sättet då. Ja, men alltså. Har jag några andra? Nej, jag har ju Luna och Trix. Jag har ju ett gäng i My Little Pony egentligen. Så många. Men är det någon... Nej, alltså jag har ju en julfilm som jag tyckte var väldigt rolig, som jag spelade in för ett par år sedan. Som jag ska komma ihåg vad den heter nu. När som helst. Jag ser hur hjärnan jobbar. En sagolik historia heter den. Och det var en julfilm, så att nu när julen snart kommer så kan jag ju passa på. Eleanor heter den, och det handlar ju om en god fe. Och den här goda fen... Alltså, folk i riktiga världen har börjat sluta tro på feer. Så att felandet håller liksom på att stängas ner. Och alla feerna liksom får andra uppdrag, som tandfeer och sånt, vilket de hatar. Det är ganska roligt. Så hon får liksom i uppdrag den här Eleanor då, som är totalt misslyckad god fe. Liksom. Sämsta goda feen ever. Hon tar sig an att åka och liksom få folk att tro på feer igen. And comedy ensues. Jättebra. Jättebra film. Och det är mycket, alltså mycket, det är live action grejer av någon anledning. Det är lätt att glömma liksom, av någon anledning. Men det är en live action film i alla fall. Och den var väldigt rolig, och den ligger på Disney Plus. Ja. Då tycker man ska gå och se den. Skapa en julstämning en masse. Ja. Ja, vad bra. Det tycker jag. Ja, det Godmothered heter den på engelska. Ah. Ja. Och Niklas, dina bästa roller enligt communityn är Ken i Barbie, Lion-O i Thundercats. Va? Mm-hmm. Var någon som såg den? Leo i Legenderna, Bolin i Legenden om Korra, Luke och Anakin Skywalker i Lego Star Wars, Ultron och Falcon i Marvels superhjälteäventyr, Jace i Shadowhunters och Prins Edward i Förtrollad. Men, är det någon vi missat där? Jag fastnade på Lion-O, för att jag trodde typ att... Okay. Du såg så förvånad ut när vi sa Luke och Anakin Skywalker. Ah, Anakin? Nej, jag är inte Anakin. Står det på rollistan? Men de kanske har fel. Vilken produktion? Lego Star Wars. Lego Star Wars? Ja. Det kan ha varit... Jag tror att jag kan ha gjort honom i... Okej. Jo, jag kan absolut ha gjort honom i någon sån typ Lego-produktion. Lite skojsigt sådär. Igen, det här säger så mycket om varför vi är tacksamma för att dubbningshemsidan finns. För vi har inte ens koll på vad vi gör för något. Vi får inte prata om något och liksom och släpps det på någon streamingtjänst 6 månader senare och man bara, va? Vad gjorde för någonting du gjorde på en lunch 6 månader innan? Och du vet så här, det är ju det häftiga med liksom det här yrket, till skillnad från, jag vet att Christian, du och jag har pratat om det tidigare, att liksom det häftiga med det här yrket jämfört med då att stå på scen. Som du har gjort och vi har gjort. Som vi har gjort mycket, det är därför vi kommer.
är ju att, att när man gör en musikalproduktion eller en teaterproduktion så, så är det liksom så här intensiva repetitioner i flera veckor och det är så här, och så jobbar man med det liksom i några månader intensivt och allt är så himla intensivt och man är så inne i det och så. Och sen bara, sen är det slut. Sen är produktionen över. Och vill man se det igen så kan man inte det och kanske får skaka i kameran, men det blir inte samma sak i alla fall. Och det, är liksom, det, det blir live-teater är så, liksom, så där och då. Medan det här är att man går in i ett mörkt rum och så vet man inte vad man ska göra. Inga repetitioner överhuvudtaget. Man är inte förberedd överhuvudtaget. Nej, och så bara kastar man sig ut och så gör man det liksom på några timmar. Och sen finns det för alltid! Ja. Och det här, att du aldrig får roller som du bara, gud det här var roligt, det får jag aldrig göra igen. Jag känner som, jag brukar dra det som Lejonkungen som exempel, bara, ja. Det är en drömroll att få göra Lejonkungen, att så här, en klassisk Disney-musikal, och så bara, och jag har längtat hela mitt liv, 4 timmar senare får jag aldrig göra det igen. Nej. Det är, är det... Very much. Men är det någon roll... Lionel, för det, jag översatte ju Thundercats. Det var den första serien jag översatte. Nej. Jo. Va? Den första serien jag översatte var... Den behandlades ganska styvmoderligt av produktionerna. Tack. Ja, men alltså... Förlåt. Ja, men du... Nej, vi, så här, nu kan alla ta som tittar, ta en paus. Det var inte och så jag menade. Jag menade att... Sorry själv, det var ditt första jobb. Jag kan ju tycka att alltså, jag hade idag som i den... position som jag är idag. Släpp spaden, Niklas. Jag hade inte gett den serien till en första gångs översättare. Men det blev ju väldigt bra ändå. I'm so sorry. Det blev lite dålig stämning här i hushållet där borta. Nej, om jag får säga det då själv. Så jag spelar även Chitara i den här serien, i Thundercats. Och den var otroligt bra. Jag tyckte det var jättebra och jag tyckte att jag gjorde ett fantastiskt jobb med översättningen. Jag måste säga det själv. Men, så gjorde raketkarriär sen också. Det var jobbigt, vad jobbigt det blev. Nej men alltså, vad roligt att folk kom ihåg Thundercats. Ja. Måste jag faktiskt säga. Men är det någon annan roll, Niklas, som du tänker på så här? Den här är min, så här, glömmer folk, men jag vill gärna få med den på den listan. Alltså när jag tittar på det här sen så kommer jag ju komma på. Ja, såklart. Nu, ja, nej, nu jag har ingen telefon än så här, jag kan ta fram. Nej, alltså, det är ju så här lite grej, alltså jag kan väl tycka att Leonardo. Okej. Jo, jag har ju en som ingen har koll på. Och det är ju då den här lite nya grejen som har kommit, att man dubbar svenska produktioner till engelska. Mm. Netflix jobbar ju med det. Och där har jag ju då, det är ju live action. Det är inte, och det är vuxen. Det här är inte... Det är alltså en vuxenserie som handlade om han, den här tokiga kriminella personen. Clark! Ja, Clark! Bill Skarsgård, hans schema var så späckat så han kunde inte komma in och dubba sig själv. Det är ju, de vill ju ha så mycket av de originalskådespelarna som möjligt. Så jag dubbar Bill Skarsgård i Clark på engelska. Så är man lite dubbnörd så kan man ju slänga på Clark och flippa över till engelskan och lyssna på alltså vår svenska dubbelit dubba på engelska. Men det är jättemånga, du är inte den enda produktion. Dubbeliten. Jo, det är Anders Öjebo, det är Jenny Jans, det är Nick Atkinson, det är gud, det är, alltså Joppe med, Kim Soluki med, det är... Ja, för pratar vi om sådana roller, alltså det finns ju även de Netflix-serierna som var för vuxna som helt plötsligt skulle dubbas till svenska. Alltså det är ju, ja. Alltså Shadowhunters var ju lite de som började pusha uppåt där. Mm. För vi är båda med i The Witcher också. Just det. Jag är säsong 2 av The Witcher, så fick jag spela en alv som heter Francesca. Nej men gud, var det du?
Ja! Var det inte den du gjorde audition? Jo, jag gjorde röstprov för den och fick det inte. Nu blev det ännu sämre stämning. I'm leaving. I'm sorry, Lynn. Men du fick i alla fall She-Ra. Du fick inte Lynn. Vad gjorde du röstprov för She-Ra? Ja. Okej, okay, då är vi even. You win some, you lose some. Så, och jag fick prata alviska som Francesca. Och det var ju liksom bara, mitt lilla nördhjärta höll ju på att explodera liksom. Ja, jag hade också... jag menar, jag har ju alviska här liksom. Okej, okay, det var helt rätt att du fick den. Jag hade också en häftig roll i den Witcher faktiskt, som jag nu naturligtvis inte kommer ihåg vad han heter. Men ja, det var... Det var ju en helt annan utmaning liksom. Ja. Mm. Så roligt. Ja. Så rolig utmaning. När man är van liksom att göra roliga röster och kul och hej och hå. Och helt plötsligt liksom bara få skådespela häcken av sig. Var sån utmaning och det var så kul. Ja. Den enda liksom rollerna som jag haft såna är väl Cora liksom, egentligen. Cora älskar jag ju, just för att hon hade en sån resa. Hon var en sån komplicerad karaktär som inte var stereotyp eller som inte var, som är Rays problem tycker jag, är att hon har inga problem. Medan Cora hade så många hinder och så många grejer som hon var tvungen att övervinna och så imperfekt. Tog så många dumma och konstiga beslut. Och det är ju de karaktärerna som är spännande att spela. Mm. För mig i alla fall. För att det förankrar någonting i verkliga livet. Liksom. Och blir också relaterbart för publiken. Precis. Att relatera till någon som bara inte gör några fel och bara är perfekt och grym och gör allting perfekt. Vem kan relatera till det? Liksom? Inte så många. Så därför håller jag Cora väldigt nära mitt hjärta. Men nu var ju det extremt många år sedan. Men det känns som, förstår jag det rätt, om jag, det låter som att Cora var mycket mer tredimensionell än vad många karaktärer inom dubb animerat här. Ja. 100%. Och jag kunde tycka att det var lite samma med alla karaktärer, samma med Bolin och samma med Tenzin och samma med liksom, de hade, det var liksom ingen som var så här obehagligt perfekt, utan alla hade sina sidor och sina missar och sina liksom... Ja, eller att de bara var en sak. Just, som också så här, som ibland när man skriver popkultur så kan det ibland bli ganska endimensionellt, som att det var ju, tack och lov som har ju vi som ser så mycket och jobbar med så mycket, vi kan ju se att när jag kom in i dubbningen så tyckte jag det var intressant med de här uppsättningarna av karaktärer, det är så här, okay, men det är fem karaktärer som det handlar om, det är och då är det fyra killar och en tjej. Och så har vi då, ledaren och så har vi liksom... relief. Ja, men typ tjockisen som går runt och äter någonting hela tiden och är lite bumblig och rolig. Och så har vi smarta killen med glasögon och så liksom, och så har man... Och så har man sportkillen som är bubbudubbudu, eller som är stor och stark. Och så har man tjejen. Och det är liksom hennes egenskap. Hon är tjejen. Mm. Och det var ju verkligen någonting som vi till sist bara... Du vet, man skrattade åt det först, men efter ett tag så börjar man bli irriterad och sen börjar man skratta åt det igen, för att det var liksom... Och tjejen ska gärna stoppa killarnas planer. Ja, just det. Tjejen är alltid straight guyen också. Alltså hon är den som säger, men hon är legane grabbar. Och så killarna är de som är lite larviga. Så här. Mm. Och, eller vill ut på äventyr och tjejen är den som ska stoppa äventyret. Ja, det var mycket, det var mycket, det var liksom en 10-årsperiod där det var mycket sånt som man känner så här, men nu, det här... Hur stoppar man det här? Men ni som både då, vi ska komma in på det sen med översättning och regi och sådär, men ni som jobbar med den biten, har det skett en förändring? Oh ja! Men det tycker jag faktiskt att det har. Sen beror det ju också på vilka man jobbar med. Alltså, som översättare jobbar man för Netflix så jobbar ju de på ett sätt, och så jobbar man för Disney så jobbar de på ett annat sätt, och jobbar man med SVT så jobbar de på ett tredje sätt. Och det finns charm och jobbiga saker med alla de tre. men jag tappade min poäng. Men den var där någonstans. Och den var bra. Tack. Ja. Men du sa ju det, innan ni hamnade i dubb, ni kom ju från musikalscenen bägge två. Var det den stora drömmen när ni var små för bägge musikal? 100% för mig. Alltså, min pappa började spela Barbra Streisand för mig.
när jag var liten. Och sen var jag ju hooked, liksom. West Side Story. Jag bara, oh my god, bästa någon någonsin har hört. När jag var liksom 7. Jag gick till pappa och bara, pappa, de som har skrivit West Side Story är genier. Och han bara, bra. och jag bara, ja. Och sen var jag liksom såld. Och sen såg jag Kristina från Duvemåla och var bara, this is it. Och sen gick det väl inte riktigt så bra för mig inom musikal som jag hade hoppats och trott. Jag gjorde en musikal, jag gjorde Grease i Malmö tillsammans med bland andra Måns Zelmerlöw som spelade Danny. Och det var ju skitkul att göra Grease och åka på arenaturné gjorde vi, vilket var jättekul. Och sen flyttade jag till Stockholm och gick på audition i 10 år och föll liksom på mållinjen hela tiden. Så jag bara till slut så kände jag bara att nej, men jag orkar inte få ett nej till. Så att jag, det var faktiskt under pandemin, så att någonting gott kom i pandemin för mig personligen. Och det var att jag kunde släppa den här nästan obsession, alltså, alltså jag var liksom fixerad på någonting som inte ville ha mig, om man säger det krasst. Men det var liksom, det är en väldigt liten bransch, musikalsverige liksom. Och regissörer och koreografer vill gärna jobba med folk som de har jobbat med förut. Och det kan jag ju förstå liksom så. Men när man har fått nej i 10 års tid liksom. Och fallit på mållinjen så många gånger. Den sista audition jag gjorde var för Grease. Nej. Det var inte Grease. Niklas tog inte den för laget. Chess. Jag sökte Chess på Säffle Opera och var en av de 3 sista till Svetlana, huvudrollen där. Och när jag inte fick det så kände jag liksom att nej, men nu är jag nog klar faktiskt. Hon som fick den var en gammal kollega till mig, så jag bara, bra, tack och lov att det var du som fick den, för då kan jag liksom släppa det. Jag bara, fasen vad bra att du fick det. Du kommer göra det fantastiskt. Jag kan släppa det och liksom gå vidare. Och då släppte jag liksom och bara, nej men nu fokar jag helt på barnmedia, eller vad man nu ska säga, kalla det vi gör. Skådespeleriet och det. Och det, I've never looked back. Hur hamnade du i dubben då? Vad sa du? Hur hamnade du i dubben? Det var ju alltså jag och Niklas träffades 2009 i Stockholm. Vi jobbade på Silja Line. Jag man ser det finns något gammalt nummer där som ni kör när ni plockar disk. Jag ser det. Vad det var det? Kickball change. I love it. Där träffades vi och när vi hade jobbat tillsammans i några månader så kommer du jättelycklig till jobbet en dag och säger att de har tagit av sig från SD Media. Jag ska gå och göra röstprov. Jag har velat göra det här i 10 års tid. Jag har skickat röstprov, jag har velat. Och jag bara, oh my god, det har jag ju också velat. Det har ju också varit en dröm. Som när jag var 10 år gammal och satt och lyssnade på kassettband med Sissel Kyrkjebø som lilla sjöjungfrun. Och försökte sjunga så likt Ariel jag bara kunde. Om och om igen. Sitter de där övningarna kvar? Får man höra din Ariel? Jag tror du... Det här är min tändare. Jag trodde hon menade de här... Vill du ha en manik? Jag undrar. Alla hennes konstiga små norska grejer. Det är de som är. Kan du bara vilja lyssna? Bara. Det är inget barn längre. Jag är 17 år gammal. Jag trodde du menade, men för helvete. jag var med i en polisserie som heter Brottsvåg på sent 90-tal kanske. Då var du faktiskt skådespelare då var jag en riktig skådespelare. så då
Och då blev då Rolf Skoglund var med och var en någon slags polis där som, och jag var någon biltjuv som blev förhörd i ett sådär och han du vet det så stod lutad över mig och jag satt i den där stolen och han liksom nu erkänner du och allt jag kan sitta och tänka på är de där jävla ålarna. Men jag menar, Disney har ju släppt en teaser trailer på nya Lilla Sjöjungfrun. Så att jag menar, den kommer ju säkert dubbas. Så att Josefina, jag känner att du ja. Nu har ju du gjort din audition för den, så att nu är den Niklas din. Och jag tar varsin ål. Vi är... Snoken och kroken. Nej, alltså jag kan säga så här, jag hoppades att jag kanske skulle få ett röstprov för typ Ursula eller någonting. Oh. När det var liksom så här i huset och det var så här, jag bara vi förkrympta små liv. Är han här? Är han där inne? Nej. Jo. Alltså, gör sin egen audition i rummet. Du, det är inte så långt ifrån hur det var med när det började pratas de första bilderna från så här Mario-filmer och sånt började släppas. Jag bara, jag tycker om tv-spel. Ja. Nintendo! Ja! Vore det inte roligt om Sonic och Mario var samma kille? Nu ska inte du sno alla balla tv-spelskaraktärer. Gör det. Nej, men jo, så att när du hade kommit in och du skulle göra röstprov för Jimmy Two Shoes. Jimmy Cool. Jimmy Cool. Det kan jag ju tillägga då på den här listan. Det är också något som jag tittar inte på. Jag var inget bra då. Men, Du fick ändå ditt första röstprov. Det fick. Och fick då Jimmy Cool som var huvudrollen i den här serien som mitt första röstprov. Så det som hände efter det var att jag tog tag i saker och ting. Min lilla Ariel-dröm. Och satt och leta reda på ett klipp på YouTube med My Little Pony från 80-talet där jag tog bort allt i GarageBand och så satt jag hemma och gjorde liksom alla röster till den här liksom jävla lilla klippet. Och sen sa jag till Niklas, du, när ska du iväg nästa gång till, kan jag hänga på och bara lämna in det här röstprovet? Hon bara, ja, jag ska till, då fanns det faktiskt en studio i Hornstull. Estinia hade en liten studio i Hornstull, så då åkte jag med honom dit och så träffade jag Bjarne Heuser. Ja, Bjarne. Vår underbara Bjarne Heuser. Och han var ju lika fantastisk som alltid. Jag bara, hej, jag skulle också jättegärna vilja, skulle liksom du kunna ta in mig någon gång? Säg att du kom med ett kassettband också. Kan du lyssna på det? Det var en DVD. Det var en DVD. Oj, oj, oj. Gjord i iDVD på min nya Mac som jag hade. Ja, det är nästan som man får ta Google-paus för en stor del av målgruppen i podden. Alltså, så här, googla DVD, för det börjar bli gammalt också. Tyvärr. Ja, eller hur? Ja. Alltså, jag brände i alla fall ut den. Men första gången hade jag inte med mig den, tror jag. Sen andra gången så följde jag med till Solna. Och då hade jag med, då träffade jag Bjarne igen. Så jag bara, hej Bjarne, jag har den här med mig. Han bara, men toppen, den ska jag titta på. Och jag bara, titta på den nu. Han bara, jaha, alltså, du kan ju sätta den nu så att jag ser dig, titta på den nu. Han bara, okej. That's how it's done, people. Så han sitter där och tittar liksom och sitter och skrattar och liksom, men fan, det här var ju, ja, men tack snälla, det här var ju toppen. Ja, men bra, då vet jag i alla fall att en person har sett den. Och sen dröjde det väl ett par veckor och så kastade han mig i sådär små vallagrejer och små grejer, testade och... Jag tog en selfie med honom för något år sedan och pratade om, jag bara, kommer du ihåg när jag kom in till dig och sa, nej, titta på det nu. Ja. Jag vill inte glömma i första taget. Men wow, gud vad modigt. Ja, verkligen. Ah, jag vet inte, jag... Eller galet, det är en fin balans, modigt galet. Det är faktiskt... It's a fine line. Och men... den här, och naiviteten också för så här, men det är väl klart de ska ha den här och vill lyssna på den. Det är väl klart du vill ta tid av din dag och lyssna på mig. Jag hade nog också kunnat göra det när jag var yngre. Ja, exakt. Ja, jag var ju 20... jag var nästan 30. Oh, youth is wasted on the young. Jag var 28, 27, 28. Du var. Men så hur länge har ni hållit på med dubb nu då, till bägge två? Hur många år blir det nu då?
2009, ah. då fick jag, det stod mellan mig, och jag här glömmer jag aldrig, det stod mellan mig och Jakob Stadell, som jag avgudar, och Göran Gillinger, som jag också är ett stort fan av. Jag att det var Kim. Nej, det var Jakob och Göran. Och att jag bara var uppe och, liksom, och stångades med de grabbarna var ju i sig en, liksom, en så här, ska man säga, hedrande, eller jag vet inte, jag såg det, bara det som en seger. Och sen att jag då fick det också, den galen så här skrikserie, som ändå i grunden var rätt, den hade, vi citerade fortfarande ibland. Smart. Vi gör det, va? Ja. Måste kissa. Det är från... Och där har vi promon till episode 17. Jo, så att... nej, precis. 2009 så brakade det loss. Och jag hade ju en sån här streak som jag tycker om att skryta om. Där jag verkligen... Jag gjorde... Nu minns jag inte, och varenda gång man berättar, jag berättar en historia, så blir den bara en riktig, jag är en fiskedubb liksom, eller dubb. Ja. Jag gjorde många röstprov på raken. Säg 10 röstprov på raken till stora roller, stora grejer, och jag fick alla. Jag blev riktigt kaxig ett tag. Och sen så fick jag väl mitt första nej och var så här, nu blev det något fel. Jag Sen fick jag äta lite humble pie också, förstås. Men vi har ju båda då liksom förälskats. Och jag ganska snabbt så här, jag kan väl säga att jag ganska snabbt, jag vet redan när jag jobbade med Jimmy Two Shoes, eller Jimmy Cool, så vet jag att jag stod och tittade ut genom glaset på andra sidan och tänkte att hur gör man för att hamna där? På regin, ja. Jag skulle vilja stå och berätta för andra hur de ska göra. Man måste ha hybris. Absolut. Galen. Ja, ja. Modig, galen. Modig, galen, hybris. Hålla det bara. Jag brukar skoja om att om jag hade kunnat hitta på ett yrke, vilket som helst, som jag skulle vilja jobba med, ett fantasiyrke, typ så här, om jag skulle vilja bestämma hur tecknade figurers röster ska låta, alltså ett helt låtsasjobb som såklart inte finns. Nej. Och det jobbet har jag nu. Ja. Så det är... Jag tycker att det är viktigt att påmana, vi skämtar om att det är galenskap och naivitet och dumhet och att det är så här, men jag vill ju också att vi ska komma ihåg att det som jag tycker syns så tydligt i, jag har ju blivit regisserad av dig, Niklas, och jag har skådespelat dina manus, Josefina, och jag vill ju, därför vi gör den här showen, Linn och jag, med att komma ihåg att ni drivs ju, det märks i ert arbete, hur mycket vi än skojar om galenskapen och allting, drivs av en passion och ett hantverk som är enastående, och det är ett konstnärskap som skiner igenom i det ni gör. Jag menar, visst, även om du säger att du säger, men jag vill ju dit och peta på hur folk ska göra, så är drivkraften, vet ju, och det känns när man är där i studion, du drivs ju av att du vill göra någonting, du vill skapa någonting bra, och det för publiken, jag brukar säga att alltså det som är, det som tärde på mig lite grann i mitt arbete på scen var att det hela tiden kom ett litet stress av att också haka på det här kändisskapet. Att det var liksom en stor, det var direkt inte att jag kunde sjunga, att jag kunde skådespela och kunde dansa. Jag var dessutom tvungen att kunna vara kändis. Alltså kunna, som det heter, ta hand om sin fanbase och liksom allt det där, och i ärlighetens namn, jag är inte grym på det, så att därför var det skönt när jag hittade dubben, där jag då kunde få uttryck för alla de passionerna som, eller och talangerna som jag hade liksom förkovrat under min uppväxt. Allt kom liksom samman då i studion. Exklusive dansen, den har jag inte så mycket användning av där, men att det var liksom, och sen också då kunde jag ta de här grejerna som jag hade lärt mig och
och tänka tillbaks på den här pojken som då, som finas historia som jag tror säkert många har liksom, den här att sitta framför tvn och vara sådär Thomas Bolme, Bert-Åke Varg, liksom att jag satt Louise Räder, ja precis, Vicky Benckert, liksom att jag kunde sitta och liksom förstöra själva liksom filmupplevelsen för mig själv genom att bara gå in på det tekniska och på liksom, och vem är det? Vänta, det är samma kille som gjorde den rösten. Visst är det samma? Du vet, så här, så som vi fortfarande sitter och håller på. Men du måste säga att du har en grym röstigenkänning som jag saknar. Niklas kan liksom bara... Christian Hellund. Lena Erner. Det är Tompan. Hur mycket folk än tweakar sina röster så hör jag även det. Men ofta. Men som sagt, så vad jag gör känner att jag gör ju nu verkligen det jag gör. Tidigare så kan jag väl erkänna att när jag var yngre så gjorde jag mycket mitt artisteri handlade om, var ju egodrivet. Att promota mig liksom. För att det hörde som sagt ihop med hela det yrket, med skådespeleriet. Och det är så skönt med dubben att inte bara att jag, som sagt, vi står i ett mörkt rum, det är ingen som tittar på oss och liksom sådär, och vi gör våran grej och all den friheten som det ger, men också att det är vi får ju skriva på papper om att vi får inte prata om det ens. Nej. Jag har liksom helt slutat med social media sen jag försvann in i dubbvärlden, och det är superskönt. Jag liksom, för jag känner också att jag gör det jag gör inte för att för en form av egokick, utan på grund av som jag brukar säga, jag gör det nu för mig själv som 10 år gammal eller 15 år gammal eller whatever, framför skärmen. Jag gör det för honom, för jag vet att det finns pojkar och flickor där ute som också har kanske lite stökigt hemma, som behöver liksom, eller i skolan, eller behöver de här fantasivärldarna och få fly in i liksom. Barn förtjänar bra underhållning. Ja! Ja. Jag tycker ofta att det kan, och liksom våran bransch är inte perfekt överhuvudtaget, men den är full av passionerade människor som tycker att barn förtjänar att ha riktigt bra underhållning. Och bara för att det är barn som är publiken så ska det inte bli sämre eller sämre kvalitet bara för det. Och ibland så kan ju liksom, vi lever ändå i en kapitalistisk värld, och då får ju ibland kvaliteten lite lida helt enkelt. Men det som är så fantastiskt då, det är att branschen är verkligen full av passionerade människor som liksom kommer upp och räddar upp branschen när vi kanske egentligen lätt kan halka in i bara industri, stå vid bandet, skiten ska in, kom igen, fort ska det gå, ni vet. Ja. Men det är ju så intressant, för att den konstformen vi jobbar i är ju så märklig, för att vårt konstnärskap ligger i den här smala fåran där det är i princip så här: ja, men du ska, så här, du får inte testa eller någonting, men vi har skissat lite på en Mona Lisa, här har du en halv pensel, fyller du i resten på en halvtimme? Ja, ja, sure. Och sen så ska det vara liksom, så ska det vara fantastiskt. Och det finns både positiva och negativa saker i det, såklart, för att man kan bara slänga sig ut och får, min prestationsångest är borta i det här, för som jag har haft det hela livet. För att jag säger, jag kan inte. Det går inte. Nej. Förutsättningarna är det de är liksom. Nej, det är också, det säger jag till många nya skådespelare. Jag brukar börja med att säga att så här, du är inte här för att prestera. För du har inte fått några förutsättningar att prestera. Utan du ska se det här som en, mer som en teaterövning från scenskolan eller från teaterskola, där man liksom, du ska bara ge dig hän och lita på dina liksom medspelare, vilket i det här fallet är då det du hör, det jag ger, det tekniken ger, det även den personen som inte är i rummet och översättaren har gjort, och liksom röra runt i den grytan liksom tills vi har lagat en god maträtt. Jag är inte lika bra på att göra metaforer som du. Nej, men det är ju det som är så himla fascinerande, för det är så extremt konstig undergenre av röstskådespeleri, just dubben, och röstskådespeleri eller skådespeleri i allmänhet är en så super
supermärklig del. Vilken är, går att pinpointa någon som är så här, vad skulle du säga, ni säga, jag vänder mig till Josefina nu, så här, största skillnaden mellan musikalscenen och dubben? Har vi redan pinpointat den, eller finns det någon så här, den där, där? En otroligt stor skillnad skulle jag säga att man får ingen som helst personlig regi på musikalscen. Där har regissören bara en överblick av, ofta, inte alla naturligtvis, men ofta en överblick bara om hur hela alltet ska bli. Och sen ifall du har en jättejobbig scen och behöver hjälp med din dialog eller någonting, så är det någonting du får klara på egen hand liksom. Och det är en stor skillnad gentemot dubbningen, för där får man ju verkligen dialogregi. Och det är ju den enda regin vi kan få, för vi syns ju inte. Men jag tycker att dialogregin behövs jättemycket på svenska musikalscener, för det blir ofta ganska stolpig dialog och så. Och jag tror att de skulle benefit av att ta in lite mer tankar från dubbningsregin in i musikal, faktiskt, tror jag. Det kommer, jag har hört folk prata om det. Men att det kommer, men det har ju varit så himla många samma regissörer på musikalsverigescener också. Nu börjar det komma lite yngre, lite mer nya musikalregissörer, vilket är väldigt kul. För att, som faktiskt är musikalintresserade och kan genren musikal. För i Sverige så har det ju länge varit revyregissörer som fått gå upp och översätta musikal. Och revy... Vad sa jag? Översätta. Regissera musikal, sorry. För att... oh no, tråden. Översätta, regi. Fars, att musikal kommer från farsen. Ja, så att vi har liksom farsexperter som har satt upp musikal. Och fars och musikal, är liksom, eller revy och musikal, är ju överhuvudtaget inte samma sak. Men här i Sverige så bara, ja men jättebra, vi sätter hen här och så får han liksom, ja, gör något bra med det här. Fast han inte, ja jag vet. Konstiga röster. De pratar jättekonstigt. det är så de låter. Så men för att stå själva upplevelsen, ja precis, att stå på en musikalscen och jag skulle inte säga att man möter en publik, det gör man ju egentligen inte. Jo, på så sätt att du hör reaktioner. Du hör om ditt skämt landar eller om du kan höra om de applåderar eller i bästa fall kanske snyftar och gråter också om man har lyckats riktigt väl. Och den feedbacken får man ju såklart inte i en studio. Vi har ju ingen aning om det vi gör är bra. Nej, och det är det som jag ofta kan känna liksom. Jag vet ju inte vad som blir poppis bland kidsen. Nej. Hur ska jag kunna veta vad som blir poppis bland vad ungarna sitter hemma och kollar på? Den enda som jag vet är populär är ju Bluey. Ja, men och för det vet ju inte studiorna heller. Och det vet inte kunderna heller. Alltså, du vet, alla, och när de säger så här, okej, men det här är en high profile serie som vi plöjer ner massa pengar i för att det ska bli så jäkla bra som möjligt. Ingen kollar på det. Ingen vet vad det är. Det landar inte väl. Nej, och i bästa fall så kommer ju också feedbacken. Det har vi pratat om många gånger förut, Linn. Hasse Jonsson som sa det bäst. För han sa det när de började dubba. Hasse och Bjarne ska ju gästa showen här framöver. Det kommer bli ett episkt avsnitt. Men han sa ju det. Han var, nej men alltså det tog ju typ en generation barn innan vi förstod att det vi gjorde var någon som tittade på. För helt plötsligt satt jag på ICA och handlade, så var någon som sa, men det är ju du som gör i kassan. Han bara, ja det var 10 år sedan men visst. Så att, och det är ju det, feedbacken på om vi har gjort någonting bra kommer ju inte förrän om kanske ett decennium. Just nej, exakt. Nej men så känns det verkligen, och det var ju därför det var så roligt för mig på TikTok. För att pratar ju om det här förut innan vi började filma, att jag fick ju 35 000 följare på TikTok så här, och fick så många views, uppe 500 000 views på min My Little Pony video där jag liksom, och jag bara, det här är för mycket press. Jag vill ju inte synas, vad gör jag? Vad är det som händer? De frågar mig för mycket frågor och jag kan inte svara på alla frågor. Och då fattar jag ju liksom att herregud, folk vet min röst, folk vet vad jag har gjort, folk hör när det är jag, alltså. Och det var ju helt, jag varit lite chockad, alltså jag varit smått chockad att det gick så himla fort från 0 följare till liksom 35 000. Och jag bara, men vänta, vad händer? Vad är det, varför? För att
visst, jag försöker titta på mycket av det jag gör för att jag tycker att det är viktigt. För mig, jag funkar så att jag vill lyssna på det, analysera. Jag är min egen värsta kritiker. Så att för att jag ska kunna bli bättre och utvecklas på mitt jobb och känna liksom, jag vet, jag provade det där men det funkar inte jättebra eller liksom sådär. För att jag ska bli bättre i mitt yrke så vill jag titta på sånt som jag har översatt som sen har dubbats. Jag vill titta på sånt som jag har dubbats som jag kan. Det kommer en liten tunga. Distrahera mig jättemycket. Okej, okay, sorry. Det här är Bessie, om det är någon som undrar. Det är min mammas hund, hon är på besök. Hon vill ha kärlek. Bara, alltid. Ja. Nej, men jag tror jag hade kommit fram till det jag ville komma fram till. Ja, men det står ju sån otrolig kontrast också gentemot de som vi växte upp med ja, men Hasse och Annika Smedius och Anneli Bagavan och hela det här gänget och Anders Öjebo som inte, att ingen visste vad de gjorde och så helt plötsligt får du 35 000 som vet vem du är och bara får det i ansiktet. Det är ju enormt. Vi, alla våra äldre gäster har ju pratat om det här dubbföraktet som de upplevde back in the days. Har ni upplevt det eller är det bara, har ni kommit in i den här tiden där det faktiskt är coolt eller har ni varit på? Alltså både och skulle jag vilja säga. Inom, alltså det sa jag till Niklas häromdagen, jag bara, är det inte lustigt att varenda bransch vi hamnar i, så hamnar vi i fuldelen av den branschen. Så först vill man bli liksom artist, och då hamnar man i liksom showartist-facket. Och det var fult för alla som, de är inga riktiga liksom artister, man ska ju jobba med musikal. Sen då jobbar man med musikal, och då bara, nej fast... Musikal är ju faktiskt fult, du ska jobba på Dramaten eller någonting, eller vara riktig skådespelare. Eller så hamnar man, okej, nu ska jag bli skådespelare, men jag blir dubbskådespelare. Dubbskådespelare, det är ingen riktig skådespelare, det är ju det fula. Jag bara, hur? Är det vi? Är det vi? Drar oss till fuldelen av kulturen hela tiden. Så det känns liksom aldrig som att man kommer någonstans där alltså, det känns. Bara, det här är, alltså. Allt det här är bara Sveriges, alltså, ängsliga teatersverige. Det här finns inte i andra länder, har jag fått det förklarat för mig. USA bara... till exempel. Kolla på dem när de castar, alltså sina, alltså, som de pratar om sina musikalartister. De bara, de kan göra allt. De kan sjunga, de kan dansa, de kan skådespela. De får roller i stora filmer, de får roller i serier. De får hur mycket som helst. Och i Sverige så bara, va? Kan ni både sjunga, dansa och skådespela? Nej, men då kan ni ingenting. Ni får absolut inte skådespela på riktigt. Ni kanske kan få dubba om ni vill det. Ja, men jag hörde en bra jämförelse med, alltså att, kommer ni ihåg att det en gång i tiden fanns apropå DVD för Google paus igen. Digital versatile disk, det kan jag. När man tittar på film så här, det fanns ett tag platt-tv-apparater med inbyggd DVD. Oh my god, the high-techs! Men grejen är att de sålde inte. Det var ingen som ville köpa dem. För att mindseten var att om du kombinerar en tv och en DVD, då tänker människan, men då måste det vara en halvbra tv och en halvbra DVD. Så då köper man hellre en av varje. En av varje? Jag vet, en av varje. En av varje. Men, det är som att läsa för det. Köper man hellre en av Bert-Åke Varje? Så att så jag tror att det lider svenska skådespelare av jättemycket. Det är att här, att om du är liksom, om du här är det lite så här, men är du skådespelare, då är du liksom skådespelare. Det kommer, det är, jag vet inte, det är så här gamla Dramaten den så att säga första generationens dubbare fick mycket spott och spe av de här som var så där liksom att, som jag har faktiskt hört fortfarande, det liksom, var ju 10-15 år sedan, men jag har hört en svensk skådespelare säga när de frågar, vill du vara med och sjunga här i det här under de här partierna? Och med stolthet säga, jag är skådespelare, jag sjunger minsann inte! Nej. Och att det tar liksom en stolthet i att en riktig skådespelare är bara skådespelare. Om du sen börjar fylla på med andra talanger som att kunna ta koreografi eller hålla ton, ja, men då är det som att du mjölkar ur din teater liksom prestige och gör det, du blir en mindre stor skådespelare av det.
Den... Det är så främmande tankegång. Alltså, med tanke på, alltså, när man är så insnöad i den branschen som vi är. Jag tror att det handlar om en ängslighet, den svenska ängsligheten att försöka liksom boxa in saker och så här, bli vid din läst, ett gammalt svenskt uttryck, att du får inte liksom, nej men vänta nu, du är ju popartist Amy Diamond, du kan väl inte vara med i liksom på Lucas Moodysons film här nu. Det hade varit otänkbart för liksom för 20 år sedan för en någon att göra den vandringen. Det var väl liksom möjligtvis Björn Skifs som kunde liksom spräcka den glastaket, men det var ju... Och sen dess, ingen. Nej. Vi pratar om en allmän liksom... Mm. Jag kan säga, än idag vet jag om svenska skådespelare som har tre olika CV:n. Mm. Beroende på, alltså din meritförteckning för er som inte vet. När du då ska söka ett jobb som skådespelare eller någonting. Att du har, om du söker en filmproduktion eller tv-serieproduktion, drama eller något sånt där, whatever. Så måste du ta bort all musikal och om du söker musikal så måste du ta bort allting som är typ krogshow eller liksom showartist. Men det är också, då är du inte tillräckligt fin för att vara musikalartist. Det är så omständigt. Och det är så inskränkt. Ja, och liksom... Och begränsande. Och begränsande. Medan då jag pratade med en person som är teaterpedagog i England. Hon berättade att... För hon hade stött på det här fenomenet med att svenska skådespelare som var ängsliga över liksom att de inte fick kunna för mycket eller något, alltså sådär. Men för hon, som hon uttryckte det, så var att i England så är du är inte en fullärd actor om du inte kan sjunga och dansa. Det är liksom en del av alla utbildningar. Men i Sverige har vi liksom, nej, stycka upp det liksom fint, sådär. Fint där, ah, fult där. Fint, ful kultur. Och ja, liksom. Alltså det känns ju som att Sverige har liksom, om det är bara samhället som har gjort det eller om det är skådespelarna själva, så känns det som att det liksom är såhär Dramaten, Stadsteatern, det är seriös teater. Allt annat är skoj. Exakt. Skoja. Ja, men alltså de ser det så. Ja. Att det är så här, är du seriös, då är du på de stora scenerna och gör spelar seriöst drama. Allt jag har annat sett, jag jobbat på musikalscener i många år och sett då så här att privatteaterscener lånar lite cred från de lite finare scenerna. Så de brukar ta in då ofta äldre män i sina musikalproduktioner genom förmodligen massa privatteaterpengar, som är mycket mer pengar än vad de någonsin tjänar på statliga produktioner. Och så är de med och har den här känslan att de slummar lite med liksom det folkliga liksom sådär lite så. Och jag har sett ett par stycken bli riktigt nervösa efter koalitioneringen när alla de här små musikalartisterna, de är inte så små, men musikalartisterna har suttit i ringen och läst igenom manus och sen så säger så ställer vi oss upp och liksom börjar jobba liksom. Och de här jäkla musikalartisterna bara smattrar in koreografi, bam, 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 bam. Och alla så, okej, då sjunger vi, alla börjar sjunger liksom åttastämmigt, bara wah! Och liksom, och man ser de här gubbarna bara. Och det är för att det är också, vi går ju så jäkla fort i musikal liksom. Vi har, det är ju business, vi måste gå med vinst. Produktionen, alltså du vet, det är oket som man inte har på statliga scener. Ja, så att det är kul, jag har fått se några av de här personerna få äta lite humble pie när de inser att vi har ju faktiskt skills inom fulkulturen också. Och jag tycker också det är viktigt att påpeka att de här samma gubbarna som är lite ska komma in och röstskådespela och det inte går alls. Mm. För att de här skådespelarna har en helt sätt att lära in ett manus och sina repliker. De måste sitta i ryggmärgen på dem. De måste kunna det utantill för att det ska komma ut naturligt. Mm. Så att när de står där och har bara, varsågod, läs den här repliken.
ja, men varför ska jag läsa den här? Och varför, var kommer jag ifrån? Och vem är jag? Och vad har jag gjort? Och vad är det liksom? Det är det alltid arbetet som, som en riktig, alltså allvarligt, en riktig skådespelare måste göra för att kunna göra sig. Vilka skor har min karaktär på sig? Var kommer jag ifrån? Vem är jag? Vad vill jag? Allt det här som gör fantastiska rollprestationer på film och scen och sådär. Allt det där långa arbetet. Som vi också kan göra, som vi har fått lära oss, ja, hur man gör och hur man arbetar. Men och vi kan också gå in och göra en röstskådespeleri-grej och säga en mening som att den ska komma ifrån hjärtat, så här. Och det kan inte alla. Nej. Jag har märkt, jag vet inte om det, men jag har märkt att det hänger ihop med musikalitet. Mm. Det har ni säkert pratat om förut. Ja. Mm. Att gitarrister, pianister liksom, och sångare såklart, som är vana då att så här, jag hör en sak, jag ser en annan sak på notpappret, och så ska jag göra min grej i ensemblen när vi spelar tillsammans liksom. Mm. Så att jag har nästan blivit så att jag använder bara i mina produktioner, använder jag bara i alla fall tv-serier, bara folk som jag vet är musikaliska och kan sjunga och sådär, för att dels för att allt går mycket lättare och snabbare, blir bättre. Och sen för att också som den lilla bonusen, att man vet ju aldrig om en karaktär helt plötsligt bara brister ut i sång. Då bara, oh crap, hon kan inte sjunga. Då måste man ta in en temp voice. Jag hatar det. Så att, och ibland ska man ju ha tur och så sitter det folk bara nere i pausrummet och bara... Får jag berätta om det, Christian? Alltså det är ju en fantastisk upplevelse och en jättekonstig situation. Men alltså, så här, ja, absolut. Bara så här, det är ju inte exklusivt för mig, vill jag påpeka, utan det här är ju någonting som försiggår för röstskådespelare och oss som kan det här och som jobbar med det här. Men det är en sån exceptionellt konstig situation, men den är fantastisk. Och jag är väldigt glad över att du lät mig vara med om den. Så... Här kommer det. Jag hade lite panik över en jag höll på att kasta en fantastisk musikalfilm som kommer till Netflix den 2 december. Netflix 2 december. Trailern är redan uppe. Och den heter? Jag vet inte, får jag säga det? Det får man säga. Det får du. Mm, det är du som är regissören. Nej, jag får inte säga något. Nej. Scrooge, Charles Dickens gamla epos från, du vet, de här tre andarna och så här. Netflix har gjort en ljuvlig tolkning på den. Som ni inte får missa. Det är inte den här med Will Ferrell och det har gjort 150 versioner och den här är, och jag har sett nästan alla, och det här är typ en av de bättre. Den är superfin. Du har både regisserat och översatt. Och jag har precis, jag har regisserat och översatt den. Så Niklas har kladdat på allt. Du har kladdat på allt i den här. Jag har den är inklusive min... mig. Och vad som det hände, förlåt vi hoppar här, men det var, vad som hände var att jag hade en roll där som var svårkastad, och hade haft in en kille och det hade, jag kände det hade inte funkat och jag var, behövde fler och skicka iväg till kunden och röstprov precis, förlåt jag utgår från att de som lyssnar har viss förhands. Ja, men det har de flesta. Men audition, röstprov, absolut. Mm. Ja, audition, röstprov, yes. Och så kom jag ner i väntrummet och tittade runt i rummet och, eller jag hade lite panik och bara stod och sa, fan ska jag göra deadline. Och så sitter då Christian där. Som den dagen råkar ha kommit in en kvart tidigt. Och jag bara, ja men då sitter jag här och petar mig i naveln tills det är dags att börja. Ja. Det var precis vad han gjorde. Det var bara han som satt där. Ja. Och jag tittar på honom och bara, han är skitbra. Jag bara, Nej, så sa du inte, Niklas. Det du gjorde var, du pekar så här. Ja. Du! Du, vad gör du här? När börjar du? Jag bara, om 10 minuter. Kom dit! Och jag bara, det är ju amplar av tid. Kom! Alla andra hade en timme på sig på det röstprovet. Men han fick 10 minuter. Jag puttade in honom i studion. Det var både spelscen och sång på 10 minuter. Och det är ju den mest avancerade musikallåt som jag någonsin har gjort. Det är så här, det är inte min. Jag bara, okej, så där. Ja. Han gjorde det så bra. Han fick det. Ja, det är helt han sjukt. Fick det är så sjukt. Men alltså grejen, tillbaka till det här med att
inte förbereda sig. För jag kunde inte bli nervös. Nej. För att jag får inte, som du sa det så himla bra. Jag har inte fått förutsättningarna att förbereda mig och göra bra ifrån mig. Men när jag har en person som jag vet sjunger bra, är musikalartist själv i grunden och som regisserar mig och som nu bara så här, jag tror du klarar det här. Då är det så här, då släpper jag det. Då får jag bara så här, är det bra? Låter det bra? Funkar det? Jag kan inte avgöra det, utan jag försöker bara släppa allting och gå in och göra det. Men, och så blev det som det, vilket är helt sjukt. Och där kommer det. Och nu som finns den sången snart att lyssna på Netflix. Musikaliteten, musikaliteten som sagt, gör det här jobbet enklare, lättare. Men det är det också som, tillbaka till det, knyter nästan ihop med det som ni har sagt med allt det här. Ja, men när man kan så här mycket dansa och sång och så här, så blir man, är det någon slags fulkultur. Ja, det är därför vi gör den här showen, för att hylla de här människorna som ni och som alla som har varit med i den här showen, som har den här bredden att bara så här, kan du göra det här? Och så bara, utan förberedelse går in och kan. Och det är så här, jag säger jämt och ständigt att jag står på I stand on the shoulders of giants. För att det är Anders Öjebo, liksom Annika Smedis och alla. De har bara så här, jaha, ja men det ska vi väl göra. Och så kopplar de på musikörat och gör. Och det blir, jag är så grymt imponerad av er och våra kollegor. Verkligen. Dagligen. Verkligen, det. Jag med. Ja, det är verkligen... mitt i all liksom, som så här, stress och ja, presterande och ni vet pengar och eller budget och allt så där, så och ja, liksom tekniska problem som kan komma på vägen och allt sånt där, så är jag glad att jag fortfarande kan ruska till mig själv ibland och bara säga till alla, hörni, alla här i rummet, hörni, fan vad kul det här är. Vilket vi är vuxna. Vi är vuxna. Vi är vuxna människor. Jag stod... We're adults. En regissör ringde mig häromdagen för en serie som jag översätter. Nej, förlåt. Nu blandade jag ihop det. Vi sitter på många stolar. En serie jag regisserar. Och det var översättaren som ringde. Den översättaren är också regissör. Skitsamma. Men han ringer mig i alla fall. Och det blev en sån här jätteintressant, antar jag, för jag bara, blir det jordbävning och sen? Nej, hund. Hundbävning. Det blev, diskussionen var i alla fall, vilket ord för att prutta är roligast? Saker man diskuterar i jobbet. På vårat jobb. Fjärtekul. Jag tycker personligen fjärt tycker jag låter roligt. Fisa. Han fes. Fes du. Nu fes han. Han är en fisare. Du vet. Och du vet, det, men på fullaste allvar så här. Uh-huh. Men prutt är ju ändå liksom, prutt är ju en prutt. Det är lite uttjatat. Man vill ha något lite mer annorlunda. Typ så här. Så att och du vet, att prata med någon i telefon på en perrong om liksom om vårt jobb kan låta roligt. Och det är viktigt att komma påminna oss själva om att det här är vansinnigt, vansinnigt roligt. Och som jag då, jag kan ju bli sådär, mitt i allt det roliga, så känner jag också ett ansvar. För publiken. Att jag känner mig som en sån där, vad heter det? The gatekeeper av liksom... Jag vet inte. Det är min hybris som pratar. Men att jag känner att jag liksom... Men gör ofta det. Ja. Nej, men att... det är ändå så här, det är under... Som du säger, som du var inne på tidigare. Det här ska ju ligga där för alltid. Och så att det finns möjligheten att det kommer att underhålla generationer av barn. Och då vill man ju gärna att det är bra. Kanske inte är svårare än så. Alltså, ja. Arbetsstolthet. Ja. Alltså jag skulle vilja, Linn, jag tänkte på klipp och jag tänkte att du skulle få välja. Men innan det, medan du funderar, så vill jag bara, för jag vet att annars kommer communityn kölhala mig i kommentarsfältet om jag inte nämner de två figurer som ligger i Niklas knä som har skuttat upp ibland. För de där, nu var det många. Men jag tänkte på Phineas och Ferb och så tänkte jag på Bluey och... Den första, Phineas och Ferb. Det var din första regi. Det var min första regiserie. Du fick ta Buddha. Jag ser hur ni ramlar långsamt bakåt. Jag tar över den från Jocke och Lotta.
Så den var jag väldigt, den här är jag väldigt stolt över. Fick göra en deras Star Wars film fick jag regissera också. Väldigt stort. Och sen har jag då min hon som kom efter då var ju då min, en av Disneys första de här prinsessorna. Nu finns ju i den här stylen finns ju nu Mira Royal Detective. Och den är ju av mig, den är faktiskt ganska rolig. Den är briljant. Ja, och du har inte regisserat den. Nej, det var Nick Atkinson har regisserat. Jag översatte den. Och det här är Sofia som jag bara han regisserade lite grann. För sen blev jag utbränd. Mm. Jag var tvungen att hoppa av. Jag var tvungen att ta ett års paus. För jag hade haft för roligt för länge. Tackat ja till allting. Man kan bli trött av roliga saker också. Man har roligt hela vägen in i den berömda väggen. Ja. Så jag vet hur det känns. Men sen kom jag tillbaks. Och fick göra... En av de mest välomtalade svenska serierna i barn-tv just nu. Jag tror att... Jag tror inte jag... Alltså, alla som jobbar med den, som ser den, som är med i den... älskar den. Den är så unik i sitt slag. Apropå att inte veta vad som blir stort och vad som ingen ser. Ja. Liksom. Ja. Den är fenomenal. Den finns både på SVT Play och på Disney Plus. Ja. Om ni inte har sett den så tycker Bluey. Jag att Bluey, Bluey. Det är 7 minuter långa avsnitt och den är från Nya Zeeland. Det var australiensiska staten. Mm. Nya Zeeländska staten som har extremt mycket problem med machokultur. Och att män inte tar tillräckligt med ansvar och... Ja, men att det ser som fult att liksom vara man och ta hand om sina barn. Det var tydligen ett problem de hade i Australien. Förlåt, är min klocka också 1890? Eller är det bara... Ja, nej, men så det var ett beställningsjobb från den australiensiska staten för att försöka då inspirera män att ta hand om sina jävla barn. Den blev liksom bara så mycket bättre än vad någon kunde ana och kunde tro. Och där är vi alla fyra med, tror jag. Eller det kan i alla fall att alla fyra. Alla vi fyra är med. Ja. Roligt. Nej, det var väldigt kul. Ja, verkligen. Alltså, jag blev... av det jag fick göra så blev jag väldigt överraskad av hur det är sånt djup i den här serien. Och det är inte bara liksom flams och trams. Och vi pratade mycket om, Niklas, att, jag menar, att barn och vuxna får se dem på lite olika... Liksom, de vuxna kan fånga det här, det djupa som göms i avsnittet, medan barnen kanske ser en annan upplevelse. Nej, men en väldigt extremt fin serie. Väldigt fin och väldigt alltså jag tror att föräldrar mest går därifrån och kan tänka lite. Ja. Medan... De bär liksom med sig ett avsnitt i några dagar efteråt. Man går runt och tänker på dem liksom. Ja. Och vi har fått många tips, alltså som våran son, som vi kan göra. Men kommer du ihåg det här med Bluey liksom? Om du vill ha vår uppmärksamhet så kan du inte bara avbryta, utan då lägger du din hand, som de gjorde i Bluey, lägger din hand på pappa eller mamma. Och så lägger vi en hand på dig och då vet du att jag vet att du är här och snart ska jag prata med dig när jag har avslutat den här tanken. Liksom. För det den gör är att den serien... För vår son är ju också röstskådespelare. Ja. Nej, men serien, alltså Bluey blir, som jag också sa till dig Lin när vi jobbade, att den är liksom inte skriven som mycket barnserier kan ibland kännas lite skrivna uppifrån och ner. Alltså från vuxenvärldens så här... Man märker på hur barnen pratar att så här, jag har aldrig hört ett barn någonsin i verkligheten prata så här. Det är liksom, det här är en vuxen som har skrivit den här repliken, därför låter barnet nu som en vuxen. Alltså det låter konstigt, jag tror ni fattar vad jag menar. Men att Bluey är aldrig så, den är liksom alltid skriven nerifrån och upp ur liksom barnens perspektiv upp på världen. Och trots att den då är extremt pedagogisk så blir den aldrig moralpatisk, alltså du vet så här, vad heter det, skriva på näsan. Liksom. Att man kan känna sig liksom att man får de här budskapen som ofta finns i barnmedia alltså nedtryckt i halsen. Utan det är mer så här, Bluey säger inte till dig vad du ska tänka, den säger till dig att tänka. Då tror jag det är dags för ett klipp. Jo, Cora, jag undrar bara, du och jag, vi skulle kunna äta middag ihop. Typ som en dejt eller något.
Det var snällt av dig, men jag tror inte det. Jag känner mig inte särskilt dejtbar. Skojar du med mig? Du är den smartaste, roligaste, härligaste, tuffaste, mest begåvade, mest otroliga tjejen som finns. Känner du verkligen så för mig? Jag har känt så sedan första gången jag såg dig. Jag lovar, jag vet att vi skulle ha så mycket kul ihop. Vet du vad? Jag behöver ha lite kul. Okej, visst. Ja! Vem är den lyckligaste killen i världen? Det är jag, Bolin. Oh my gosh! Det är ju en väldigt kärleksfull scen. Ja. Var det exakt så här det började för er i verkligheten också? Att Niklas kom fram och ville gå på en dejt? Öppna inte den här. Den här Pandoras asken. Nej, Tina, nej. Vi kommer inte att veta hur vi... Det är ingen Niklas som vill höra är inte det. Jättestolt. Det var it's complicated. Nej, vi säger så här, det kommer inte Niklas att se jättebra ut. Så vi... Men då målar vi upp Cora och Bolin då. Karaktär, era relation, ni har redan varit inne på det, men Cora, hur är hon att vara eller spela? Jag hade kunnat spela ännu länge som helst. Att som sagt få spela en karaktär som är en hjälte, som inte känner sig som en hjälte, som ser sig själv som en sån bristande person och som att hon typ lurar folk ungefär, lite så här lite, vet du det? Imposter syndrome kan man nästan känna från henne. I alla fall så kände jag så när jag spelade henne, att hon hade liksom så här lite imposter syndrome, att hon bara, nej, men varför vill folk att jag ska, jag kan inget, jag vet, visst jag är avataren, men jag kan inget, jag har ingen erfarenhet av någonting, jag vet inte hur jag ska. Så att närma mig henne från ett sånt håll var otroligt kul. Jag hade ju faktiskt inte röstskådespelat jättelänge när jag fick henne. Det var ju typ bara 1,5 år eller något sånt. Så att hade jag fått göra den idag så hade det ju nog blivit ännu mer spännande, för att jag har så mycket mer erfarenhet idag. Hur kändes det att se det här då och lyssna på det? Alltså, jag blir väldigt varm. Det blir jag. Hon har en sån himla varm ställe i mitt hjärta. Men det är klart att när man tittar på någonting som är så pass gammalt, så är det ju liksom det där hade jag kunnat, det där hade jag ju kunnat. Hon tittar på sånt som hon gjorde igår också, så att, ingen men, ja, men det är väl ett bra tecken på att man vill växa också och fortsätter och inte blir så här, det var bra, och luta sig tillbaka. Nej, jag funkar inte så. Jag är fysiskt inkapabel att tycka att jag är klar, eller tycka att jag inte behöver växa, eller att jag är färdig nu. Liksom. Mm. Jag ser mig inte så som en person. Alltså, jag är hela tiden på en personlig resa liksom, och vill hela tiden förbättra människan och personen fina. Liksom. Och det tar jag även med mig in i arbetet. Liksom. Antingen blir man bättre eller så blir man bara äldre. Typ. Och så kan man försöka bli bägge två kanske. Ja. Fast vi åldras inte. Ja, fast ja, risken är att bara bli äldre. Ja, det är sant. Men Niklas Bolin då, hur är det att se honom? Alltså, jag fick ju på något märkligt sätt en förlängning av Bolin. Alltså, det var ju verkligen en sorg när den var över. Det minns jag verkligen, när det var så här. Ja, det var tråkigt. Jag vet, den regissören var också väldigt, väldigt förtjust i det projektet. Liksom, ja. Så att det var väldigt... Vi hade kunnat hålla på länge som helst. Ja, vi hade kunnat hålla på länge som helst. Den var så bra. Mm. Det är bara folk som gör Pokémon som håller på med det. Göra så. Ja, hålla på för alltid. Ja, men jag fick faktiskt en... Apropå Star Wars och Star Wars-projekt, apropå stackars Rey, som inte blev så bra, eller inte tog så väl emot, kan man väl säga då i alla fall. Och det var ju den här Star Wars Resistance, som hade lite speciell animationsstil som kom och gick ganska obemärkt 2 säsonger. Det var Bolin som hade huvudrollen. Det var fast med ett nytt namn i en Star Wars-galax. Mm-hmm. Det var exakt samma karaktär.
Jag såg det så. Jag såg det som att det här var Bolins nya äventyr. Med honom, med honom i huvudrollen. Där han var racare ute på någon rymdstation någonstans. Liksom. Crossover. Ja, alltså, så att jag vet att jag verkligen tänkte, just att det var, och det var också samma regissör på den Star Wars-serien som det var på Legend of Korra. Så han var ofta så där, mer Bolin, tänk mer Bolin, liksom sådär. Var det här någon av de första serierna som ni fick liksom jobba tillsammans, alltså man jobbar ju inte tillsammans när man dubbar, men ja. När ni fick ha karaktärer som var... Ja, det var en av de första. Det var ju då Thundercats, där Niklas spelade Lino och jag spelade Chitara. Och sen så kom ju då Korra. Då har vi Korra och Bolin. Sen har vi några... Har vi några fler så här radarpar? Har vi några fler? Vi sjöng ju ett intro-låt till Pokémon, apropå Pokémon. Mm. Black or White-serien, tror jag. Aldrig lätt när man ger sig av, men den som står inför svåra val. Men bit ihop, säg inte nej, för kraften finns där inom dig. Finns det bara svart och vitt? Just det. Nej, något sånt. Ja, nu vet jag att det är ett gäng som har gått och lyssnat på podden och som någonstans sitter och gråter på en sån pendeltåg och bara, they did it, they did it. They freaking did it. Ja, och jag ser bara hur jag klipper ihop prutt, prutt, fis, fis och det här som bra, det blir jättebra. Åh, gosh. Men jag tror att var du med? Det har vi säkert. Alltså, vi har ju varit med i samma produktion och sådär, men just när det blir så tydligt att vi får scener tillsammans och sådär, ja, det händer väl inte jätteofta. Det är ju typ om, det är ju typ antingen så händer det om en slump eller om någon som sitter och kastar tänker till lite liksom. Jo. Ja. Eller vad? Milo. Ja. Ja. Ja, precis. Apropå våran son då, som nu har börjat komma upp sig lite grann i dubbvärlden. Han gör huvudrollen i en SVT-serie nu som heter Milo. Mm-hmm. Släpptes bara häromdagen. Ja. På Barnkanalen. Mm. Och då var det ju Mippe Åberg på Cineast som är tekniker och har varit... Vi behöver en mamma och pappa i den här serien. Att vi är faktiskt Milos och Agatons då, mamma och pappa i den här serien. Ja, drömmen! Hela familjen är med. Det blev faktiskt roligt. Nu har familjen Helene Berglund en egen SVT-serie. Ja. Det var på tiden. Det roliga med den serien för mig där var ju att SVT väldigt gärna ville att jag skulle ta fram min barndomsdialekt. Vilket är Mölndal. Så att jag pratar Mölndalsdialekt i den serien. Kul! Ja, Mölndal är var det, hur kändes det att gå från den städade... Det är jobbigt! För du har gjort speakers också på göteborgska och fått ringa sin bror från studion. Prata med mig lite grann! Nej, innan jag skulle in, för då visste jag att jag skulle göra någon typ av speaker-grej för Göteborgs El eller för Fello var det. Det finns en mobilabonnemang som bara håller till på västkusten som heter Fello. Och det heter fello.se. Och den gör jag, och så pratar jag lite liksom Göteborg. Vill du ha Fello-abonnemang? Lalalala. Men det spelas inte här. Får vi betalt för det här? Nej, men Fello är jättegärna. Vill ni sponsra showen? Så ni är varmt välkomna att höra av er. Mm. Jo, så då gick jag innan. Då ringde jag upp min brorsa. Liksom, och bara, tjena, du är läget. Kan du inte bara... Vad gör du? Och så får han bara... Liksom, bara okej, grymt. Jag måste in och jobba nu. Då har du bra, hej. Kör. Medan jag har det färdigt. Go. Så att det är jättesvårt. Jag har ju kämpat hela min karriär att slipa bort Mölndalsdialekten i göteborgskan liksom. Och jag har fått liksom kommentarer som nu hade du lite för göteborgska den i den här meningen. Kan du ta om den igen? Jag bara göteborgska ja, men du vet, du lägger liksom det längre bak i munnen, och i Stockholm så lägger man det längre fram. Jag bara, och så syns det folk som säger
Och så tjatar du på mina ben. Just det där. Just det där i dubb. Unga, jätteduktiga dubb liksom, tjejer då. Upplänningar, stockholmare. Så. Hej! Men vad menar du med dö och du? Och jag bara, det är okej. Okay. Jag får inte använda mina göteborgska ben. Okej. Jag hoppas du svarar det. Jag tycker du ska sluta vara such a D. Ja, men det kommer jag ihåg att jag tyckte när jag började dubba. Att man blev mer medveten om hur man pratar och om man har dialekt. Alltså jag är ju från Stockholm, men min mamma är uppvuxen i Eskilstuna. Och det jag märkte när jag började dubba är att det enda jag har plockat upp från hennes dialekt är att jag säger, vill du följa med? Jag säger med och inte med. Mm. Och det blev ju jag petad på när jag började dubba. Att det var så här, säg inte med, utan säg med. Och jag bara, va? Varför? Varför? Det heter ju, får jag följa med? Ja, eller hur? Ja, men jag är ju samma, jag är från Göteborg och jag får ju säga lakris och sånt. Nej men, ja, jaha. Och jag bara, nej men, det heter lakris. Vad är det du säger? Du säger inte stövlar heller. Stövlar. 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 Säger du presenning? Presenning, ja. Inte presenning. Följ med till röstskådespelarna spin-offen med Josefina belär folk debatten. Oh, nej men men jag var faktiskt med nu när vi var och gjorde, alltså jag måste ju ändå slå ett slag för Cuphead. Ja, ja, vi har ju fått frågor om den, Josefina, också. Ja, vi kanske ska komma till den, för vi har mer klipp som vi vill visa. Okay. Okay. Vi kommer till Cuphead och lyssna frågorna sen. Vad är det som pågår här? Beskyddar ödlor? Nej, jag beskyddar oss. Från att förvandlas till de kallblodiga varelser som vi fruktar. De här ödlorna har inte gjort något och borde släppas. Släppa dem? Var inte dum. Som herre över Thundercats så är det min plikt att se till att folket är trygga. Och en dag kommer det vara din plikt. Du ville att jag skulle börja agera som en kung. Nu gör jag det. Och jag tror inte att det enda regeringssättet är med svärd. Vi hade kanske haft mindre problem med ödlorna om vi inte alltid hade förtryckt dem. För den som inte vet och som lyssnar i lurar och inte ser, vem var det vi såg och hörde och vad känner du? Ja, det var ju då alltså Lion-O. Nu kommer leksaken. Ja. Det var ju då Lion-O i den här remaken, rebooten från 2016. Nej. Jo. För att jag översatte den. Och jag översatte den definitivt rakt inte 2016. Jag tror att det är, att det är 2011, yeah. Står det på internet. Den kom 2011, jag tror jag översatte den nu 2010. Alltså tidigare än vad jag trodde. Holy moly. För en gång, sex år, ja, men så här, för en gångs skull så tänkte jag att jag inte skulle ta i. Och så gick det som det gick. Antingen blir man, vad var det, bättre eller äldre? Eller så blir man båda, eller vad var det? Nej, men så, oj, alltså, för den betyder ju jättemycket för, alltså, apropå att det jag växte upp med, alltså Thundercats tv-serien från när jag växte upp var religion för mig. Jag har svärdet hängandes ute, det har du. I min studio, eller vår studio här. Thundercats ho! Alltså att få säga Thundercats ho-repliken. Du var så lycklig. Det var, och du vet, jag var sådär. Du kan bara öva. Ja, och jag bara såhär, kan få ta en gång till? Jag tänkte bara, men det var skitbra, men grymt. Jag får bara en gång till. Har inte så mycket att göra med att den är bra eller inte. Jag vill bara säga det igen, okej? Okay? Ja. Nej, men så att jag hade, jag gick ju så i all in på den serien. Den hade dock tyvärr ingen regissör. Den blev lite styrmodligt behandlad, som sagt. Så att vi är väldigt olika i våra uttryck. Alla, det där är en sån produktion som tyvärr blev lite sådär att, som jag beskriver det, det låter inte som folk pratar med varandra. Det hörs att allt har spelats in med olika tekniker, med olika liksom, ambitioner och olika sådär.
det blir så. Jag kanske bara ska ta det då, om det är någon som lyssnar på det här och inte har lyssnat så mycket på röstskådespelaren innan, att normalt i dubb så har man det som vi kallar en regisserande tekniker. Så det är en tekniker som sitter och berättar vad det är vi ska göra. Man har ingen regissör specifikt på plats. Och ibland så hoppas det runt mellan olika tekniker, som du säger, Niklas. Och de större serierna och framförallt filmerna har en regissör och en tekniker. Men här då, det du menar då att den hoppar runt och då blev det inte den här konsekventa delen som... Nej, men så det kan vara att, du vet, jag är så, vissa scener är, jag är så... Jag står mer eller mindre och gråter i studion på riktigt och är bara så inne i den här rollen och vad det betyder för mig att vara Lionel och ge en Lionel till en ny generation. Och du vet, jag tog det på jag tar det här på allvar. Och sen då liksom killen som jag spelar mot i scenen, för honom är det mer en dag på jobbet. Och han har ingen kontext, han vet inte någonting och han har absolut inte haft mig på i lurarna. Han kanske spelade alltså, in innan dig. Ja, hade han gjort det så hade jag ju hört honom. För jag har alltid på svenska röster. Men så att det är också klassiskt, jag är så här, all in, och han är mer, jaha, här står jag och säger repliker. På sina ställen. Så här. Och det är en sån sak som kan hända i den här branschen specifikt, för att det går fort och det slängs runt och det är en av de stora utmaningarna vi jobbar ju med. Ja. Och det är så tråkigt, speciellt när det är ett sånt passionsprojekt, att när det blir sådär liksom. Och sen som sagt lades den ju ner ganska snabbt. Det blev väl bara en eller två säsonger tror jag. Lite snöppligt sådär. Så att det är ett bitterljuft. Min Lino att se honom. Ska vi ta ett klipp till, Lin? Ja. Månens mardrömsmär. Mina älskade undersåtar. Det var så länge sedan jag såg era kära små soldyrkande ansikten. Vad har du gjort med vår prinsessa? Kom ihåg denna dag, små ponnier, för det var er sista. Från detta ögonblick kommer natten att vara för evigt! Wow! Ja, det var ju prinsessan Luna i My Little Pony of TikTok fame. Det var faktiskt månens mardrömsmär. Månens mardrömsmär. Och jag vet inte riktigt varför de valde att översätta just den här ponnys namn, för de har inte översatt någon annan. Nej. Nightmare Moon heter hon ju på engelska. Hon blir ju Luna sen. Det här är ju hennes onda alter ego. Men det är typ samma ponny, fast så här ser hon ju ut då när hon är god. Ja. Det här har faktiskt en brownie. Nej. Det är jag som är brownien här, hallå. Ta inte den. Viskan. Hon har gjort den här till mig. Fan made. Nej. Va? Helt galet. Yes. Oj, vad fint. En snyggare än något man kan hitta i en butik. Ja, verkligen. Helt otrolig. Vad betyder den här rollen för dig? Långt från Cora. Det är långt från Cora. Den här betyder ändå mycket för att den fick en sån stor beundrarskara. Den här serien var det ju väldigt många som kunde relatera till just det här med vänskap. Och det är ju det att alla gillar ju inte våld. Va? Men det är ju inte alla män och kvinnor och pojkar och flickor som det ska vara muskler och det ska vara liksom Turtles och Lino och wow. Och de fick liksom sin serie där det handlar liksom om vänskap och om att ställa upp för varandra och finnas där för varandra och se varandra för vilka man är och inte vilka man tycker att de ska vara, utan man ser till allas goda sidor och möter deras sämre sidor med compassion and love. Och det är ju jättefint. Och jag fick ju vara med i flera podcasts eller poddar som Bronies då håller i USA. För den blir ju väldigt stor i USA och de älskar ju all typ av dubbning. Så att de
hade ju liksom så här, nej men vi lyssnar liksom, här är Finas version av Nightmare Moon och här är den koreanska versionen och vem vinner det här battlet liksom. Och jag bara, what? This is amazing! Så jag fick ju sitta uppe en natt klockan 2 för att jag skulle livestreama med en snubbe i Kalifornien. Det är helt magiskt. Verkligen. Har handlebar mustasch och värsta MC-snubben som älskar My Little Pony. Mm. Och det är liksom, han har den största podden av alla bronies liksom. Så vi satt och bara pratade allt My Little Pony mitt i natten. Men han skulle skicka julklapp till dig? Det var inte han, det var Osaka Jack. Han var en annan kille som hade en... han är amerikan men han bor i Japan. Och hade också en podd som handlade om My Little Pony under en lång tid. Det har han inte längre. Men jag kunde liksom, jag bara shit, jag hittar inga julklappar till min son. Allting som jag vill köpa är i Japan. Så jag hörde av mig till honom och frågade, du, skulle du kunna tänka dig att om jag beställer det här, skicka det till dig, skulle du kunna skicka vidare det till mig? För det gick ju inte att skicka. Absolut inga problem, det blir toppen. Och nu vill hundarna desperat komma in för jag har stängt ut dem. De står utanför och bara så ja, den har ett väldigt varmt ställe i mitt hjärta och den höll ju på i många år. Och det var ju en sån serie där jag inte fick vara någon av dem, fick vara, men jag blev inte castad som någon av dem huvudponnisarna liksom, utan jag fick ju göra typ 13 roller. Ja, det risken när man kan förställa sin röst är ju att man, eller jag, ofta inte får de största rollerna utan jag får många mindre roller istället. Så i My Little Pony så är det ju inte bara Luna utan det är ju Trixie och det är Silver Spoon och det är, ja, det här hade jag också en fan-made, en av mina, av några av mina karaktärer. Alltså, jösses! Men gud vad fin! Yes! Wow! Derpy. Och så har vi Silver Spoon. Nej, Silver Spoon är där bak. Och så har vi Trixie och så Luna där då. Så det här är också fan-made. Helt otroligt. Dock saknas några av mina karaktärer som dök upp senare år. Som så, ja, så att jag har ju ett helt gäng där. Så att den är speciell. Den är speciell för mig, helt klart. Jag förstår det. Ja, verkligen. Alltså det skulle jag nog säga en barndomsdröm hos mig att få kliva in i My Little Pony-universumet. Alltså jag älskade My Little Pony. Ja, jag med. Jag var också såld. Oh. Det kommer, Lin. Det kommer. Kommer, jag ser här och väntar. Rulla tummarna. Ska vi ta ett till klipp, Lin? Ja! Min Barbie-känsla pinglar. Jag kommer, Barbie! Hallå! Ken, garderoben har fångat oss. Han försöker tvinga mig att hjälpa honom med hans plan för att dominera hela modevärlden. Oroa dig inte, Barbie. Jag ska rädda er. Nej, men ser man på. Min gamla ärkefiende och skapare Ken. Garderob, låt Barbie gå genast. Hon ska vara med i en modevisning om en timme. Barbie går ingenstans. Det här kommer du inte undan med. Aldrig! Jag kom undan med det där, eller hur? Yeah! Oh my god. Ken i Barbie, Niklas. Yeah. Är han där bakom? Ja, men där är han ju. Wow. Longest running, tror jag, figur som jag har fått göra. Han har ju tagit så många, vad heter det, uttryck. Alltså, han har varit, det är just den här facet har han ju inte alltid. Nej, jag tror faktiskt att du och jag har gemensamt i att vi har varit Ken. För jag vet att jag har gjort Brune Ken vid något tillfälle. Jag har gjort en brown Ken har jag gjort vid något tillfälle. Så att vi är båda Ken någonstans, men du är mycket mer Ken än vad jag är. Vad fint! Ja. Vad är mer rasistiskt? Jag vet inte. Är du en skådespelare till en brun skådespelare för att rollen är brun, eller? Det går inte in på det. Det låter Nej, det är jättekomplicerat. Jag vet att nu finns det ju, för Brown Barbie finns det nu Brooklyn. Nu är de uppdelade i Brooklyn och... Malibu, ja. Just det. Malibu Barbie och Brooklyn Barbie. Ja. De har blivit bättre från vad de var, om man säger så. Det går framåt långsamt. Men det är svårt. Det är svårt.
Det är svårt med människor. Svårt med människor. Yeah. Ja. Men Ken. Men Ken, ja, alltså som sagt, han har jag ju varit så länge. Och ja, vad ska jag säga? Jag bara älskar att få, apropå att få ge någonting till en ny generation. Alltså att få vara jag brukar säga att när jag växte upp så hade jag i stort sett inte så mycket, jag hade inte så mycket killkompisar. Jag umgicks mest med tjejer. Kan att göra med att jag vet inte, dansade ballett och sjöng och dansade och var liksom... Och killarna inte tyckte det var så coolt. Och jag gillade inte fotboll och hockey och bandy och allt det där. Jag tyckte det var mest stökigt. Jag känner igen mig. Jag sjöng i kör och var tönten. Exakt. Jag spelade jag fotboll. Men, jag sjöng också i kyrkokör. Och, ja, och så just där. Nej! Vad fan, hund? Var en vakthund där. Nej, men så... så att jag brukar väl säga att... Jag var ju rösten till Ken långt innan jag var rösten till Ken. Mm. I flickrum ute i, också nära Eskilstuna, ute i sörmländska urskogen, Gnesta kommun, där jag växte upp. Så fick så du var följa jag, med? I flickrum, där var jag med. Var du med? Och var... före. I bar, och lekte då med Barbie-dockor när jag växte upp med de här flickorna där ute, och var ju förstås Barbie, eller Ken, redan då. Så att jag sen bara får fortsätta vara Ken nu. Då och då. Ja, shit vad glad jag är för det. Det slår mig nu lite. Och ni får rätta mig allihopa om jag har fel. Men det blir, det har jag inte ens tänkt på. Men det är som att man, när man får göra de här karaktärerna från barndomen som faktiskt tillhör leksaker som man själv lekte med, så är det att man bara får fortsätta leka fast på ett seriöst sätt, för vi har redan gjort de här. Exakt, jag kunde redan. Jag visste redan hur Ken låter och Ken är, och att Ken alltid bara vill vara till lags. Liksom, hans grundinställning var så här, jag visste inte vilken service du ville ha med, så att jag tog med alla vi hade liksom, så här, när vi ska ha picknick på stranden. Jag hoppas det blir bra. It was the part you were born to play, helt enkelt. Ja. Men fick du även göra... För jag vet, Ken gör ju en appearance i Toy Story. Nej. Men där fick du inte vara Ken. Nej. Då hörde jag bitterheten. Nej, för då blev... Det var faktiskt en kille som är... Jag tror inte han är skådespelare egentligen. Han var någon programledare på tv som fick vara den. Mm-hmm. Mm. För det skulle vara bio, antar jag. Det var lite mer fokus då. Då brukar kunder vilja ha då önskemål om att det ska vara då namn som man kan sätta på affischen. Ett namn som jag ändå inte kommer ihåg nu. Nej. Och det är gemensamt för oss. Vi är ju inte namn man sätter på en affisch. Det är vi inte. Nej, men det har tack och lov blivit bättre på den fronten. Att det är mer fokus på att faktiskt ha att det ska bli bra. Det är liksom viktigare. Och den här liksom idén som det puttrar ju upp ibland, ni vet, när man har så här utlottningar på radio. Och man så här, blir en roll i den nya filmen. Så här, som att, och det blir lite som att säga så här, ja, vem som helst kan göra ditt jobb. Det är ju det vi hör. Vi som gör det här professionellt. Det är bloggare och budskapet sånt. Till oss blir ju då så, att det är liksom att det ni gör kan vem som helst göra. Fortsätt. Jag vet inte. Nej, jag skulle vilja gå in mer på det här om en liten stund. Vi har ett klipp till Fina bara. Sen så, för jag vill komma in på regidelen och dina tankar kring det här. Okay. För jag tycker att det är superintressant. Men vi hoppar emellan med ytterligare ett sån här klipp som jag tycker visar på Josefina, din bredd. Ja. I din talang. Det här är nog våran, nu pratar jag för dig Christian, våran personliga favorit. Ja. Vad som än händer, när ni hör orden vår nudeldrottning är, dra i repet så får Fiffi en dusch hon aldrig glömmer! Hej Hulk, ja! Det är vanliga jag. Kolla bara läget. Jag undrar, har vi tänkt igenom den här såsplanen? Hej! Lilla jag här. Det är härligt att du hämnas i mitt namn och så, men jag måste fråga, är det här verkligen något Fru Fortuna står bakom? Gör det inte!
såsen för mig inte tillbaka. Nudlar, inte prata. Vem där inne? Du verkar upprörd. Vi pratar senare. Nu räcker det med avbrott från hjärnan. Klockan visar på hämnd. På hämnd. Josefina, vad var det vi såg? Alltså det var Lotta i Flickorna på Harvey Street, eller Tjejerna på Harvey Street. Alltså jag älskade att jobba med Lotta. Hon var ju sån där hela tiden. Alltså hon kunde ju gå från och bara vara jätteärtig och glad. Alltså, och att få och hon var en sån underbar utmaning så sett. För hon var lite schizo, eller är, om man ska prata med henne i nutid. Hade otroligt roligt. Den spelades in på Jul och Troll. Och jag vet att Christian också är med där. Och Linn också. Ja. Bara i det här klippet så var det jag som var den där nudelgrejen där. Vad du såg nu? Nej, men annars hade jag hade tre tjejer. Rosetta, Felicia och någon till. Och Christian var ju Bobby den vise. Ja. Oh. Den äldste. Jag var ju ett år den äldre. Ett år äldre. Alltså, jag älskar den här serien. Den här serien är magisk. Alltså den var väldigt rolig. Jag har inte sett jättemånga avsnitt av den tyvärr. Men jag kommer ihåg att jag hade väldigt roligt med den när jag spelade in den. Och att hon var en sån stört skönböna. Men inte det här typexemplet på en serie för oss, vår generations dubbare. Typexempel på en serie som är superrolig att göra. Man märker att den är kul, innehållet är roligt, den är rapp, den är tecknad på ett sätt som känns så här, ja men det här har jag inte sett förut. Och berättelsen. Men vi har ingen aning om vem som har sett den, om någon har sett den, om den ens kommer finnas kvar om en månad. Så här, och vi kanske får svaret om 20 år typ. Ja, 100% en sån serie. Verkligen. Och jag kan inte, jag vet inte riktigt om det är någon på TikTok kanske som har nämnt den någon gång i någon kommentar, men nej, jag vet faktiskt inte hur poppis den var. Men rolig var det i alla fall. Jag skrattade mycket åt repliker när jag skulle säga dem liksom. Och bara när man vet att man sitter och skrattar innan man ska säga repliker så är det ju ett bra tecken. Vi har faktiskt en till sån serie, en live action serie, en Disney live action serie som jag när jag fick den tänkte, hur ska jag stå ut med det här? Men nu har den hållit på i typ år och det är Bankt, Disneys Bankt. Aha. Där jag spelar lägerledaren Lou. Och det är inte ofta jag tycker att live action serier är haha out loud roliga, men i princip varje replik hon säger sitter jag och fnissar innan. Och jag tror att när jag jobbar med olika tekniker som kanske är helt ny för serien och jag sitter och okej, okay, jag är klar. Okay. Ja, då tycker jag på räcka då. Ja, jag kör då. Och de bara, och sen så gör, och sen efter typ några repliker och sånt så fattar de, okej, okay, men det här är faktiskt kul för att ja, man, ibland finns det ju Disney-serier som pumpas ut som är content. Och kanske inte det mest geniala och roligaste som någonsin har gjort. Men jag tycker faktiskt att Bankt är väldigt rolig. Och jag får väldigt mycket frågor om den på TikTok. Vet jag. Så. Men jag tycker också att är det inte ett jättebra exempel också på den skillnaden som ni båda nämnde tidigare med den här skillnaden på respons från musikalscenen eller scenen, att du får hela tiden skrattet. Här är det så här, vi sitter och får underhålla oss själva någonstans med att säga, men det här var kul, men vi vet inte. Vi tyckte i alla fall ja, det var kul. Jag hade kul, jag skrattade många gånger, men så här. Ja, jag vet inte. Ja, det är därför det är lite farligt när det bara är så säkert två personer i ett rum. Ja. Skapa konstigt. Det, om man bara en person till där inne så gör det väldigt mycket för att avgöra, är det kul? Ja. Om det blir bättre? Ja. Och så vidare. Mm. Ja, det är sant. Och det där vet ju du, Niklas. Vi ska komma in på ni har ju båda, Niklas regisserat och ni har båda översatt också. Men några exempel är Big Hero 6 för dig, Niklas.
Pinocchio nu 2022, Lady och Lufsen 2019, Trolls 2, Önskedraken och så Bluey då som vi har pratat om. Och säkert tusen andra serier och filmer. Är det någon annan som du vill så här, den här har du glömt? Har du någon personlig favorit? Jag har ju musikalhjärta som dunkar. Mina musikalproduktioner är förstås, alltså jag har gjort som sagt den här Scrooge har vi ju redan pratat om som så inte haft premiär 2 december mm. Jag har gjort en annan musikalfilm för Netflix som heter Jingle Jangle som är också live action. Med väldigt fin dubb, väldigt bra sångnummer och väldigt fantastisk ensemble. Var inte samma musiker som skrivit musiken till Greatest Showman som skrev det. Musiken till Jingle Jangle. Oj, okay. Ja, det är väldigt bra musik och jättefin historia och fräsch liksom, men ändå tidlös. Mm-hmm. Jättefin historia. Jingle Jangle gjorde en drama, regisserade en dramaproduktion som hette The Waterman på Netflix också, som var också egentligen bara för, alltså det filmen i sig, det är två barn med i den, men det är en jäkligt mörk historia mamma döende i cancer och hade liksom en skådespelerska inne som bara stod och grät i 2 timmar liksom, vi var helt slut efter så det var häftigt och lite stolt över förstås. Vilka sa du? Big Hero 6, ja. De här som jag nämnde här, Phineas och Ferb, Bluey, Sofia första. Gud, det måste vara mer. Jag kom på nu att du regisserade ju mig i Ron Rör Om i mina. Ja, ja. Ron Rör Om. Ron Rör Om. Ja. Det är liksom Ron, apropå vad man inte vet vad som blir stort och vad som blir. Den kom och gick lite obemärkt, ja. Men vad jag så vitt jag vet, men det är också en väldigt bra. Det var för övrigt första gången som jag upptäckte att min unge är skadad. För hon tittade på den och tyckte den var rolig. Men så fort om du lät en robot någonstans i bakgrunden så bara, nu ska du göra Alger. Hon bara, det är du pappa. Jag bara, hur i... Okej, du är 4. Jag har redan förstört. Ja, det är en framtida dubbregissör. Stackars barn. Ja. Nej, men nu fuskar jag fina här och går in och försöker hjälpa mig. Oj. På dubbningshemsidan. Ja, då skickar vi ut ett tack till Daniel för ditt... Ja, det din långa och trogna tjänst alltså. Nej, jag har faktiskt tänkt faktiskt inte hjälpa dig. Det var helt mysigt. Okay. Nej men regi. Men vi kan så här, det, folk... Vänta, du sa 3 stycken. Du sa jag har ju mitt hattrick av Big Hero 6 sa jag, Pinocchio. Pinocchio. Dumbo, ja. Du regisserar väl mig i Dumbo också. Dumbo regisserar jag. Ja. Och Gravity Falls, första säsongen. Oh. Ja. Men alltså, du var inne på det här. Du som dubbregissör, jag upplever det som otroligt passionerad. Och sen så har du ju också ett sätt att... Jag tror att det har med en personkemi såklart att göra också. Det här, vad är det du brukar säga är din dummaste regi men som ändå är bra? Den här, någonting mitt emellan, eller vad är det du brukar säga? Ett mellanting. Ja, just ett mellanting. När man gör så här, ska vi göra så här eller ska vi göra så här? Gör ett mellanting. Och så lagom! Mellanmjölk! Nej, det säger vi aldrig. Eller så säger jag som Hasse Jonsson brukar säga till många, men inklusive mig. Kan du göra det en gång till, fast bra den här gången? Ja, just det. Du sa Janet till mig, så här jättedisträ. Liksom. Och jag bara, jag tror inte att han var medveten om vad han sa. Han sa så här, okej, bra, en gång till, fast bättre. Och jag bara... Han är så pilla med något. Ja, för han är på pilla med något. Jag bara... Okay. Och jag var så här full i skratt och så gjorde jag den igen och jag bara, hörde du vad precis sa till mig Bjarne? Han bara, va? Nej. Du sa en gång till fast bättre. Nej. Jag bara, jo. Nej men gud, förlåt. Jag bara, fast jag fattar för mig. Sånt gör man ju med folk man känner. Folk man har lämnat en DVD till och tvingat dem att titta på, de har frikort att säga. Så. Ja. Men hur skulle du se dig själv som regissör? Vad är det, saker som är viktiga för dig? Du var inne på det lite nu när jag avbröt det här med
röstskådespel. Vi brukar ofta prata om det. Röstskådespelare som du vill ha och musikala människor som är musikaliska i dina filmer och sådär. Så egentligen handlar det ju inte om, som sagt, de här facken och vilken titel man har. Man är en musikalskådespelare eller en röstskådespelare eller en filmskådespelare eller en scenskådespelare. Det blir så himla larvigt egentligen. Mm. För att det går ju att hoppa emellan alla de här olika, beroende på vilket skillset du har och vad du kan. Förlåt, det var en fråga där någonstans. Ja, det var någon så här, jag försöker nog kanske hitta någon så här saker som är viktiga för dig som regissör som du ofta tänker på eller som en kärna för dig som alltså regissör. Jag brukar säga att det, när folk frågar så här, ah, jobbar du med dubbning? Är inte det svårt? Då brukar jag säga att det är lätt att göra dåligt. Alltså att om man bara tänker, ja, men du ska härma det du hör. Ja, så härmar man det. Och är man då musikaliska människor så slutar ju människor att prata så här. Och om någon slutar för att på engelska then the end of everything starts. Det handlar om ord. Jag gör mig inte förstå. Ordmelodier är nummer ett. Till exempel, gå tillbaka och lyssna, eller gör absolut inte det, men om man skulle gå tillbaka och lyssna på min... Det vi växte upp med. Nej, men min första insats som dubbare då, Jimmy Cool, som vi pratade om tidigare. Jag hittade det på någon härlig människa som hade lagt upp på YouTube för något tag sedan. Jag var tvungen att stänga av. Det var fruktansvärt. Jag hängde ju med i alla, eftersom jag då också är musikalisk, jag hänger ju med alla hans, och det blir ju svinlikt originalet. Men det låter ju helt bananas för svenska öron. Det blir inte en svensk version som ju är jobbet vi ska göra. Exakt, det är som Daniel Sjöberg, en jävligt duktig regissör, har mentorat mig mycket. Han sa ju det liksom att vi, och det genomsyrar hela dubbningen, alltså även i studion, men även redan på pappret när vi översätter. Alltså det handlar inte om att vi ska översätta, det handlar om att vi ska tolka. Det handlar inte om att, så här, det handlar inte om att säga det han säger. Det handlar om att säga det han menar på svenska. Mm. Och har man hela tiden den inställningen så blir det alltid lite mer magiskt. Det blir alltid lite bättre. Alltså för att det låter naturligare, det låter svenskare, det låter ärligare. Du får allt det där med dig. Om man så att säga, nummer ett, ordmelodierna. Hur landar man på svenska? Svenska landar neråt. Och sen även alltså vilka ord som används. Jag hör direkt om det liksom är för mycket Google Translate. Det här liksom, men svensk syntax är inte så här. Man bygger inte upp. Man säger det ordet först. Och sluta säga personens namn hela tiden. För det gör man på engelska. Man befäster människors namn när man pratar med varandra. Hey Mike, Mike, I've been thinking. Come on Mike, bla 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 bla. Det gör vi inte på svenska. Vi använder inte namn på det sättet. Och det är sånt som jag tar bort. Och det finns massa, alltså det finns hundratals såna här liksom fallgropar som jag kallar dem, där man liksom råkar avslöja att det är dubbat och inte så att säga, kommer från ett ärligt ställe. Mm. det är ju nu min senaste grej, Sofina nämnde här. Jag hittar ju nya grejer också hela tiden. Det är ju något vi gör i våran översättning. Ah, ja, exakt. Vi lever ju och andas det här. Det här är ju, vi gör hela dagarna. Men och det då, får troll i å i svensk dubb. För att i engelskan så säger de oh. Men vi gör inte det på svenska. Vi säger inte oh, vi säger jaha. Jaså. Nej men alltså vi har så många ord. Det är så rikt. Ord så att så fort det står ett å i ett manus, då har våra nya grejer blivit så här. Okej. Okay, vad är det för någonting egentligen? Och det farliga är också att Norge och Danmark har å. De har också, de har på samma sätt som England åande a i sin, jag är jättedålig på det här, men i sin syntax, att använda å på det sättet som man gör på engelska, för de är inget konstigt, men på svenska blir det konstigt. Det är, eller faktiskt blir konstigt. Nu har jag dock hört, det var någon som sa att svenska barn har börjat anamma norsk och dansk å syntax på grund av svensk dubb. Mm. Och då kommer vi tillbaka till det här, så att säga, ansvaret som jag
kan känna ibland som regissör, som att det, när man tycker att det är så himla kul, det är så himla roligt där, men det är också ett ansvar att få det liksom, få det rätt, för vi ju, är ju en ny generation. Ja, och vi är ju liksom, man säger, vi brukar skoja om, det här är inte jag som har kommit på, det är någon annan, men att vi är Sveriges mest anlitade barnvakter. Yes. Susanna Dillberg, hon sa. Vad är Susanna Dillberg? Fantastisk skådespelerska. Nej, det är en sorg för en svensk dubb. Hon är från, jag vet inte vad som är. Hon flyttar från stan, tror jag. Hur vi pratar betyder någonting. Alltså, och då kommer vi in på det här som jag skojar om, vilka t-shirtar vi skulle kunna trycka upp. Den där ett mellanting var ju en sån här interna t-shirt där. Men det var den där, vi är dubbare, vi hatar inte, vi avskyr. Ja exakt. Vi får oftast inte använda det ordet. Och det finns ju då, när det kommer då från utlandet, listor på liksom ord som vi inte får säga på grund av diverse liksom moralpaniker sådär, för det är bara ängslighet egentligen. Men också just med tanke på att vilka ord vill vi att barnen använder? Och om vi då har de där listorna på de sakerna som egentligen, som sagt, tar avstamp i en liten moralpanik eller ängslighet, då har ju jag personligen en uppsjö av regler som jag vill implementera på svensk dubb, som egentligen bara handlar om att ta bort allt det anglofierade. Vi är så anglofierade som det är, så att, i Sverige. Så, att försöka hela tiden arbeta bort... Men okej, okay, en fantastisk regissör som gör de flesta stora liksom Disney-produktioner och sådär. Jobbar med honom och jag är i studion, han är regissör. Och så säger min karaktär... the money is on the counter. Och pekar ut mot köket. Och då är det översatt till pengarna ligger på disken. Ingen av oss reagerar. Jag säger repliken, han säger repliken. Och vi går vidare. Och sen så säger jag, men vänta, stopp. Disken. Han bara, alltså counter. Liksom. Jag bara, ja, fast han pekar ju på köket. Och om pengarna ligger på disken i köket, då är de blöta. Då är pengarna blöta nu. Och man har ju, och då säger han bara så, men vad då, det heter väl disk. Diskbänken för fan. Ja, just det, diskbänken heter det. Och det är apropå fällor. Vi gör såna saker hela tiden. Man måste vara på tårna då i studion, och ju liksom mindre tid det läggs på, och pengar såklart, det läggs på förarbetet, desto mer landar ju på oss. Nu tappar tråden lite här med, kommer jag från regi. Jo, att så här, identifiera fallgropar, meningsbyggnader, hur får man det att låta svenskare hela tiden så här. Det har faktiskt börjat säga som en regi som de flesta skådespelare fattar. Jättebra, en till, lite svenskare. Ja. Och tar de den en gång till, och då landar man alltid lite mer på slutet. Mm. Att det är skitsnyggt att hänga med, och häftigt att människor kan hänga med i de här replikerna. Det var faktiskt Bjarne som lärde mig. Jag hade lite tips till alla där ute om ni skulle få ett röstprov någon gång. Och köra ner som DVD i halsen på Bjarne. Ja, precis. Att när ni faktiskt fysiskt står i studion och ska göra ett röstprov med en förlaga, då kan ni hänga med på engelska ordmelodin. Det lärde Bjarne mig. För då sa han att, för då tycker amerikanerna bara att det blir mer likt. De som lyssnar. De tycker att det låter inte alien eller konstigt. Nej, de tycker bara så här, nu var det jättelikt originalet. Så jag brukar alltid hänga med engelska ordmelodin med flit på röstprov. Ja, det där, jag har också gjort det. Det här är news för mig. Ja, och sen när vi väl börjar jobba, då tar vi bort. Ja, då tar vi bort. Ja, det här är också, jag tror till och med du och jag gjorde det under röstproven. Ja. Yes. Vissa gånger att jag bara, det är en helt liksom amerikansk tongång, bara. Nej. Jag bara, men vi gör så tar vi bort det sen. Det tror jag till och med, det minns jag nu när du säger det. Så
Nu har jag pratat länge. Ja. Nej, men finns det någonting kring svenska språket och så? Du, med din översättningserfarenhet, Josefina, som du vill lägga till i det som Niklas säger? Just med översättning. Alltså översättningsyrket har ju också rört sig och blivit annorlunda under de här åren som jag har jobbat med det. För när jag började då för över 10 år sedan så kunde jag ju få ett manus som var liksom inga... För när vi jobbar med dubbning så har man en så kallad tidskod som rullar på skärmen på det man tittar på tvn. Och de tidskoderna är ju väldigt viktiga för vårt arbete. För teknikerna måste ha en tidskod för att veta när min karaktär börjar prata. Och i början så fanns det inga tidskoder i manus. Så det var mitt jobb att sitta och titta liksom och pausa. Okej, okay, var den tidskod? Har jag börjat? Nej, det var en sekund tillbaka. Vänta, jag började den på 02 eller 03. Ja, och så det var mitt jobb. Så det tog ju så oändlig jäkla tid. Mm. För att mycket av mitt jobb som översättare var bara leta tidskoder och ljud. För att inga ljud stod med i manus. Inga skratt, inga skratt, nothing. Ja. Oh. Yeah. Så vi fick skapa ett dubbmanus från scratch av liksom en bild och ett originalmanus från själva filminspelningen som oftast inte ens var, hade något så mycket att göra med det de faktiskt sa. Nu de senaste 5 åren så tycker jag att det har blivit mycket bättre. Netflix och Disney och de här har ju gjort ett väldigt jobb att få grundmaterialet bättre. Så att nu helt plötsligt, känns det som helt plötsligt, men 5 år senare så känns det som... Då börjar de fatta att mitt jobb som översättare är inte att sitta och leta ljud och tidskoder. Ja, mitt jobb är att få det att funka i studion. Att det ska rulla av tungan så lätt som möjligt. Att det ska låta svenskt. Att det ska låta... Ta bort ord. Ja, apropå grejer. Ta bort ord. Mm. Alltså svenska... Inte i skriftspråk. Nej, aldrig någonting i skriftspråk. Svenska har verkligen vi har ett talspråk och ett skriftspråk nästan lika mycket som Norge har. Så att det är... vi har ju regler då liksom att ta bort... Om du kan säga en mening utan att säga att, så tar du bort att. Ta bort ord, ta bort extra grejer som behövs när man läser, för annars blir man helt morg. Ja. Men om man säger det högt så låter det sjukt stolpigt och högtravande. Det är som att man låter som att man är från slottet där allting ska vara väldigt liksom tillrättalagt och sådär. Men när man pratar så gör man inte det. Man säger liksom, till exempel... Nu ska jag försöka komma på ett exempel. Till exempel att man säger inte nej men han letar. Han letar efter den där. Han letade inte. Nej. Ja, han var och leta efter den där. Och även ihopskrivningar. Det tar jag bort. Ja. Liksom. Han letade inte. För att det blir lätt så. Jag kallar mig själv ofta för Ron Burgundy i studio. Vet inte om ni har sett Anchorman med Will Ferrell. Men jag säger liksom att för ofta så säger jag, men förlåt, kan du ändra? För då kan ju tekniken gå in och ändra i mitt manus som jag ser och läser ifrån. Men gör de inte det, utan vi säger, men kan du säga det här istället? Nej, kan jag inte. För jag är Ron Burgundy. Så jag säger, fuck you San Diego. Om det är det som står så är det jag läser. Men det låter som att det kommer från hjärtat. Helt ärligt. Ja, men så att nu har teckningarna börjat skratta. Just det, Ron Burgundy, säger de. Och så ändrar de liksom. Men det är så här, med tanke på... Jag föreläste nyligen om dubbning och förklara vad det är vi har i lurarna. Och förklara. Och det var... Du vet, människor som inte jobbar med det här förstår bara, är det både ljud och musik och effekter och originalröster och svenska röster och era, och så ska du skådespela och göra din egna grej mitt i det. Och att då addera den där lilla saken, det kan vara så här, men kan du säga det istället? Så bara, nej men tack, jag har tillräckligt att tänka på faktiskt. Jag vet inte. There's a lot going on here. Så här, men absolut, alltså skillnaderna på, och det spiller ju över också på regin, med att en sån här grej jag har är att väldigt få svenskar när jag sitter och lyssnar på hur människor pratar ofta, jag kan inte göra det här, säger vi inte.
Vi säger, jag kan inte göra det här. Nej, kan, ja. Kante. Kante. Mm. Det går, svenskan är fylld med massa så här alltså det jag kallar för effektiviseringar av språket. Språk strävar alltid efter att bli kortare, snabbare, bort med oregelbundna verb och liksom försöka, oavsett vad, hur Saul och liksom alla... Ska vi börja säga tryck stretar istället? Emot. Ja, men stretar emot. Ja, men det kommer. Alltså, all, om någonting går att säga snabbare, det märker man på all sån här liksom förortssvenska och som influeras av andra språk och... Och nej, men jag tryck på knappen och böt den här. Det är sörmländska. Yay, Eskilstuna. Tryck på knappen och böten. Tryck och böt. Och ändå hänger jag med. Nej, men så att det, ja, men det är såna, ja. Det är såna grejer som får du bara låta naturligare, som Fina säger, rulla av tungan liksom. Mm. Och sen vet jag ju samtidigt att hur mycket jag än sitter och funderar och tänker på vad som ska rulla av tungan lätt för mig, så kan det ju vara så att personen som är i studion sen rullar inte alls av tungan. Så att jag är ju otroligt medveten om att de måste ju göra ett visst arbete med manuset i studion för att få det att funka för skådespelaren. För att bli ännu bättre. Så att, men det är det som är roligt om att jobba som till exempel Disney, har man ganska väldigt tydliga ramar man måste hålla sig inom. Man får inte lov att säga vissa ord och man får inte lov att använda sig av vissa uttryck. Sen kommer man till Netflix, där Netflix säger, ni får inte mildra någonting. I röd text stod det ni på det. Ni får inte no circumstances förmildra språk. Vilket då Disney har precis tvärtom. Vilket var så här, oh my god, I'm so naughty. Fast det var jag så hatar i en Netflix-produktion. Jag bara, eller, det kändes så. Eller bajs. sen jobbar man med SVT där man faktiskt har en faktisk person att sitta och bolla med. Mm. Och det är den enda, det gör inte Disney och det gör inte Netflix, utan där är det upp till mig att och fixa. Och sen om det finns en regissör på projektet så sitter ju de och editerar manuset så att de får det så som de har liksom sin vision. Men så har man då SVT där man sitter och bollar och fram och tillbaka, och man har någon annan som bryr sig jättemycket också att sitta och bolla med. Och det är ju otroligt roligt, även om SVT också har ganska tydliga ramar. Det kan bli, bli lite, vad Fina är inne på, är att det kan bli lite som en, när man sitter och översätter för andra kunder, så blir det lite, en ekokammare. Alltså man sitter bara för sig själv och är så här. Du vet, om man är en tekniker och en skådis i studion som tänker, det här blev väl bra. Ni vet, jag pratar om att lägger man till en person så blir det ju, får man ännu större lackmuspapper på om det är bra eller dåligt. När vi sitter och översätter här, ja, vi har ju varandra, tack och lov. Så att vi kan liksom sitta liksom och bolla. Hur har så du något bättre ord för jumbo? Jag vet inte vad det var. Men så... Vi sitter ofta, som du märker, vi sitter ofta inte i samma rum. Det vore ju praktiskt, men nej. Det är också så här, förmodligen så här konversationer som ska vara väldigt märkliga, lösryckta. Ja. Men jag måste fråga dig, Fina, för jag har precis avslutat ett översättningsprojekt. Och 2 veckor efter avslutat manusarbete så får jag nya direktiv om att så här, de här namnen får inte översättas. Och så får man då så här, gå in och göra om. Och jag till slut sa, det är helt ologiskt. Fuck you guys, i princip. Så, och ignorerade och har gjort min egna grej. Hur ofta? Så att vi får se om jag har kvar ett jobb sen. Men det är en av... Fan, det var modigt alltså. För att, jag hålla så här... in the cojones på den. Ja, men det... Christian. Ja, den dagen jag kan avslöja vad det är så kommer det vara så här, okej. Ja, men spännande. Wow. Jag ser fram emot att höra mer om det. Men så jag var så här, men det är helt ologiskt, för det fungerar inte på svenska. Det blir inte bra för språket, det blir inte bra för serien, det blir inte bra för något. Och dessutom säger de här direktiven mot er själva, så att jag ignorerar det, så får ni väl komma och klaga sen då. Men hur ofta känner du att så här, den krocken mellan den här amerikanska och produktionsbolagen och så där, hur mycket kämpa är det i ditt yrke? Åh, Christian. Jag vet ju svaret på frågan, men jag tänkte så här, nu kommer vi att få ett teatraliskt svar. Du sätter mig i skiten. Du vill också ha kvar jobb, eller du vill ha kvar ditt jobb, tänker du? I like my job, okay. Jag, alltså, inget jobb
är lätt. Alltså det är ett jobb. Och oavsett hur roligt och passionerad man är för jobbet så blir det ett jobb. Och man får inte alltid förutsättningarna som man vill ha för att göra det så bra man kan. Och ibland så sitter jag där och bollar med den här personen på SVT och håller inte med överhuvudtaget. Och blir jättefrustrerad och jätteirriterad och förstår inte varför. Kan vara så att jag har jobbat med någonting ganska nyligen som som bullar upp lite här. Liksom, och jag förstår till mångt och mycket liksom, men, och SVT som jag har jobbat med är väldigt roliga på så sätt att de tycker om att ändra om lite. Alltså om det är så som Niklas sa förut att vi har 4 killar och en tjej. Nej, men då är plötsligt de här 4 killarna inte 4 killar, utan den där killen är en tjej och den här killen är en tjej. Så nu har vi 3 tjejer och 2 killar. Om det är en rosa... Ja, om det är en rosa elefant så är det en tjej, och om det är en blå pingvin så är det en tjej, kille. Vad fan säger jag? Om det är en rosa tjej, elefant och en blå pingvin, ja, då byter ju SVT. Alltså. Ja, precis. Mm. Så det kan jag tycka är ganska skönt, just för att vi hade det här som vi pratade om, vi störde oss på så länge, att det är alltid tjejerna som ska vara de tråkiga stick in the mud. Ja, och den som, det är precis, och den som lyssnar nu undrar så här, vad gör det? Ja, men det enda det gör egentligen är att en tjejkaraktär plötsligt får det som klassiskt sett är manliga attribut eller killattribut i serien. Ja. Och så är plötsligt är det en tjej med de attributen and nobody fucking cares egentligen. Ja. För att det är så här, ja. Precis. Det gör ingen skillnad i sig liksom. Ja, 100%. Så att jag gjorde ju en serie som heter Kate och Mimim, som jag översatte för SVT. Även sjöng introt till den. Och jag gillade den jättemycket. Och där var det ju flera sådana grejer som vi ändrade. Det var liksom uppfinnarjocken liksom, i gänget var en kille och alla andra var killar. Och så hade vi typ en tjej som såg ut som en blomma liksom. Och man bara, men... Och Henrik på SVT, nej! Uppfinnar snubben ska vara en tjej. Because who cares? Och jag bara, yay, ja bra. Och så jobbar vi vidare på det. Men så har man också liksom att ibland bara, nej men det här avsnittet tycker vi inte om. Så vi tar bort det hela avsnittet. Och jag kan också vara så här, fine. Jag respekterar det om ni tycker att det är någonting som känns ofräscht. För ibland kan det ju bli amerikanska serier, kanadensiska serier. Kan vara väldigt annorlunda från svensk kultur. Ofräscha. Och sen så finns det ju andra tillfällen när det ska saxas och klippas i grejer som jag bara, men varför ska vi klippa? Nu försvinner ju budskapet. Med hela avsnittet och den här karaktärens resa han gör i avsnitt, om vi klipper bort det här, då liksom hans resa doesn't make sense. Och är det inte skönt att barnen kan få se att man kan tvivla på sig själv eller tycka att man känner, alltså, nej men ingen får känna sig hemsk och ingen får känna sig dum och man får inte kalla någon för dum och det får inte vara liksom så här. Och jag bara, allting. Men, allting är i balans. Det kan bli en absurdum av allting. Mm. Att det kan ju bli, och så då kan jag vara så här, men hade Pippi fått överleva idag? Hade Madickens hopp från taket ner, hade det också klippts bort idag? Så att nej, jag... för det hade kunnat inspirera folk att hoppa från tak. Precis, alltså, så att det har varit väldigt ängsligt. Ibland så blir det för ängsligt och nästan så att jag kan uppleva det nästan som censur. Och då drar jag lite åt mig. Men då säger jag så här, jag håller inte med om det du tycker, men berätta för mig vad du vill ha istället, så lägger jag in det. För det är trots allt inte mitt jobb att bestämma vad SVT ska göra med sina serier. Vi är ju idésprutor. Liksom. Vi är idésprutor. Så att om jag säger, jag säger alltid vad jag tycker. För det är väldigt viktigt för dem på SVT. Att de säger att vi har inte alltid rätt. Vi vill veta vad ni tycker. Sen är det ju också vårt privilegium att skita högaktningsfullt i vad ni tycker. Och jag bara, fine. Absolut. Men så det är 3 olika sätt att jobba på. Rakt upp och ner. Och det är otroligt roliga. Och det finns utmaningar och fördelar och negativa med alla 3 grejer helt enkelt. Din ursprungliga fråga har jag glömt, men jag hoppas jag har svarat på den någonstans. Du har säkert svarat på den flera gånger. Och sen så gett mer, ja, så jag är nöjd. Just det vi pratar om här lite är väl just det här att utmaningen i att vad vi gör är att vi tar egentligen andra kulturers produkter och anamma det till vår kultur. Tolka dem i liksom våran kultur.
Och det är större, alltså kan ju vara både jätteutmaningar eller gå hur lätt som helst. Och det blir ju en utmaning extra, ett extra lager på det, för det är en utmaning i sig att så här, hur försvenskar vi det och så. Men det som i princip alla vi frågar och har intervjuat i den här showen säger så här, vad är den negativa biten med dubbning? Och alla säger tidsaspekten, att allting ska gå så fort. Ja. Och det faller väl absolut på det här också, att det är stora beslut som ska tas som i slutändan blir ganska viktiga, men det ska gå så fort ibland. Så att, Jag har en kulturell grej som har blivit min. Jag stoltserar med att jag får inte så där jättemycket kritik från kunderna. De är ofta väldigt nöjda med mina produktioner, men jag har en återkommande note som jag får på allt jag gör. Och det är att, de vill ta om någon scen på en så kallad pick-up. De vill ta in en skådespelare igen och ta om någonting. Och då skriver de alltid då, we feel that he or she is lacking energy in this scene. För att de är amerikaner och ska skrika! Och det är för att jag medvetet plockar ner. För jag växte ju upp, när jag kom in i dubbranschen, liksom, så som jag har hört folk prata om dubb och sådär, har ju varit att säga, det är så skrikigt, det skriks, det är så skrikigt. Och det är för att vi svenskar är inte vana vid det. Så vad dubbare i alla år har gjort i liksom 30 års tid som dubbningen har funnits i Sverige, så 40 år snart, så har ju då liksom, som sagt, svenska skådespelare gått in och försökt då återskapa originalet, och det blir, låter bananas i svenska öron. Vi får mittbena av den volymen. Amerikaner skriker allt hela tiden. Har ni varit i New York? Man måste ha liksom, man kan inte vara på restaurang. Vi går på restaurang i New York så här. Och det var så här romantiskt och fint, men ju volymen på musiken, volymen på alla andra. Människor sitter och skriker varandra rakt i ansiktet, 50 centimeter ifrån varandra, lutar i romantisk setting och bara, this food is amazing! I love this place! Och jag ville bara ställa mig upp med så här, banka ihop det som jag gjorde första gången jag träffade din familj. Okej, det går inte bara. Men typ banka ihop, kan vi börja om? Kan alla bara så här, gå ner på noll och sen så kan vi, för alla börjar bara överrösta varandra. Samma. Min note, lacking a bit of energy, är ju just att, som jag till sist skrev faktiskt, typ, jag vet inte om min projektledare skickade det, men jag skrev, he's not lacking energy, he's Swedish. Ja, det är ju för övrigt din t-shirt. Ja! Verkligen. Ja. Så min ambition är alltid att försöka ta ner tonen lite grann på liksom, bara håll liksom, kom lite underifrån så. Ja. Hörrni, vi ska komma in på lyssnarfrågor, men innan det så måste jag fråga er bägge två. Jag börjar med dig, Fina. När du tänker på det här, nu har ju du fått smaka på det med TikTok och så, och fått den feedbacken, men när du verkligen tänker på det här, din röst underhållit barn och ungdomar för redan generationer och kommer göra framöver, vad tänker du då? Vad känner du då? Alltså, det låter så jävla lökigt, men jag känner mig så himla hedrad faktiskt, att få vara en del av barns trygga punkt på något sätt. För det är det blir för många barn liksom, att man får fly in i någon typ av annan värld där allting inte känns så riktigt och äkta liksom. Det finns ju många barn som har det tufft liksom, och det går liksom, det är som jag försöker tänka på, att hur stort universum är, att universum är en tomhet som försvinner och blir större. Barn lyssnar på mig varje dag och hör min röst och finner någon typ av glädje i det. What? Och det är liksom, och nu då har jag börjat läsa ljudböcker också. Jag har läst in 4 stycken ungdomsböcker, 2 serier.
Och när jag satt liksom och började satt och läste liksom, och jag bara shit, vad roligt det här är, en ny utmaning att få pröva på. Så var jag liksom, så satt jag och började liksom nästan grina för mig själv, för jag bara, jag kommer kunna läsa böcker för mina barnbarns barn. Wow. De kommer kunna gå in och lyssna på great grandma whatever, farmors mormor och lyssna läsa sagor för dem liksom. Alltså Bessie, du tar lite och var som helst, du kommer typ sitta så här på toa och så bara, hej Google, jag vill höra gammelfarmor, och så bara rakt in i huvudet. Ja, men alltså, och jag blev liksom helt rörd och samtidigt då som jag inte kunde riktigt ta in det. Nej. Så jag måste säga att alltså, det är otroligt häftigt liksom, att träffa. Jag har ju hängt en del på stall nu senaste året och träffar liksom, ungdomar, 14-åringar där. Och jag, är liksom, jag tänker ju inte på, och jag är så här, ja nej men, jo nej men, och det här när du säger det så får man ju tänka på My Little Pony. Eller du har ju liksom, sådär, hon bara, jag älskar My Little Pony. Eller folk som bara, jag älskar My Little Pony. Ja, vet du att jag är faktiskt med och gör röster där? Jag har TikTok. Ja. Så hon vet. Jag glömmer att jag är där. Och att jag har... så då känner jag mig bara som ett stort fån. Och så får man den här åldersstämpeln. Man bara, I used to be cool, but... Yes. I was never cool. I was never cool. Ingen dubbskådespelare här. I used to pretend cool. I was cool. Adam Fitz. Han är cool. Men, du då Niklas, vad känner du när du tänker på det? Jag tror att någonting som lockade mig till dubbvärlden var ju just eller som inte lockade mig till den, men som sög in mig, alltså höll mig kvar i den när jag väl hade fått in en fot, vad är nog mycket just det där som jag pratade om, eller som jag pratade om tidigare, om det där flyktiga versus det liksom som finns kvar. Det som finns kvar. Och det som finns bara här och nu. Ja, och det är som sagt, båda sakerna är ju magiska liksom. Just det här och nu-konsten, live-teater, är ju verkligen inte att underskatta. Det är viktigt för oss och allt det där. Men jag antar att det var helt klart kittlande. Jag menar, de första DVD:erna jag började köpa och ställa här ute liksom, när jag verkligen bara var så här Hallon 4 i någon i någon DVD liksom, eller film. Jag köpte den filmen i alla fall, för att jag var alltså Minionerna, så jag är en kille i ett publikhav som skriker någonting till någon person. Den filmen har jag. Alltså du vet, jag tror inte jag har sett filmen. Mary och häxans blomma har vi inte pratat om. Mary och häxans blomma har vi, den ska vi slå ett slag för. Ja, det är anime. Apropå regi och som jag glömde. En animefilm som heter Mary och häxans blomma. Som Fina spelar en häxa. Antagonist. Ja, hon är skurken. Och jag regisserade och ljuvliga Lea Hed i sin debut. Huvudroll. Ja. Mm. Skitsamma. Så jag är en fan av the show också, så vi vinkar till Lea. Ah, yeah. Det var ju anime, eller vad kallar man anime? Ja, något sånt. Ja. I böckerna och manga i böckerna. Vem är du vill ha information om? Manga. Manga, ja, det är manga i tidningarna. Ja, anime är det från Japans storstudio. Det var jättekul att göra. Väldigt fint. Ja, varför kom vi in på den? Jag bara kom på den och kastade ut den. Så när du känner att du har underhållit så många, ja, du kommer tänka på, för apropå saker som står där ute. Ja, DVD:er, fysiska saker som finns kvar när jag är borta. Ja. Yeah. Alltså det är väl kanske det som är, det är kanske det jag tänker. Tror jag. Jag tänker inte så mycket på det. Jag är ganska här och nu. Du tänker på det. Ja. Tänk på det för fan. Tänk på det. Tänk. Tänk. Du sa det där med mormor och att dina barn kan... Det slog ju faktiskt an en sträng. Jag är lite djupare. Djupt tänkande. Ja, men det är extremt ytlig.
Hörrni, lite backerfrågor då från två stycken som har hjälpt oss att faktiskt genomföra den här showen överhuvudtaget, Linn, vilket är, ja, det är... Wow, tack snälla. Tack för det här, tack för den här stunden. Ja, Linn, kan du, vill du börja med första? Ja, då har vi Rickard Olofsson som säger, säsong 3 går på fantastiskt, Linn och Christian. Underbart jobbat av er båda. Tack. Niklas och Fina, ni har spelat såna coola roller som jag har kunnat tycka om även i vuxen ålder. Men jag har hört om att ni båda har jobbat inom produktionen av dubbningar. Eller va? Så, men jag har hört... Jag tror att det är en mening som har smugits in här. Precis. Men det kommer en fråga. Ja, så min fråga till Fina. Jag är intresserad av att höra om jobbet på The Cuphead Show. Jag älskar de gamla uttrycken och språket som används här och där, samt de gånger ni översätter namnen. Kan du berätta mer om den? Det kan jag jättegärna göra. Superbra översatt för övrigt. Jag är ju med i Cuphead Show. Jättefint jobbat. Tack snälla. Jag spelade ju Cuphead med min son. Eller vi spelade Cuphead med sonen. Och någon månad eller så senare efter att vi hade köpt det här spelet och spelat det, så fick jag frågan om jag ville översätta den. Och vet ju som vanligt inte om det kommer vara värdelöst eller jättebra. Ingen aning. Men känner ändå liksom spontant att amen, om Agaton gillar det här spelet, så vill jag översätta någonting som han kanske kommer titta på sen, för att han gillar spelet. Så jag bara, okej, absolut, jag tar mig an det här. Och sen visade det sig vara helt briljant och roligt. Alltså en så rolig serie. Och genast, alltså det här gamla typen av animering var ju genast så här att okej, och de pratar ju väldigt liksom gammalt. Så jag var så här, nej, men vi måste ha lite mer pilsner uttryck. Vi måste ha liksom pilsnerfilmsuttryck liksom. Det får jättegärna vara lite gamla dammiga uttryck. Och jag fick ju då veta vilka karaktärer som skulle översättas och vilka karaktärer som inte skulle översättas och sådär. Så Cuphead och Mugman skulle ju inte översättas, men Farbror Kanna, Farbror Kanna skulle översättas, och även Chalice. Och jag får ju sjunga introt till den här. Tyckte jag var otroligt roligt. Det skulle jag faktiskt inte från början, men den personen som de castade som sångerska kunde inte komma in. Så, och då hade jag sagt, för jag blev castad i den också, och då bara så, ska jag få, alltså, vem ska sjunga? Ska jag sjunga? Vem ska sjunga? Vem får jag? Vem får? För jag älskar introt. Jag tycker introt är underbart. Och då blev det så att personen som de castade kunde inte, hade förhinder. Så då var det David Schlein som bara, nej men då puttade jag in Fina här, för hon sa att hon ville göra det, och hon vill göra saker. Hon stod i receptionen och gjorde Ursula i morse, så jag blev väldigt... Jag fick precis se full-fledged Ursula här. Ja, nej, men lite så. Så att jag så då fick jag ju sjunga den, och det var ju otroligt roligt. Och sen gör jag en massa små roller lite överallt, och även då baronessan von Bonbon, där jag var tvungen att säga lakristavar istället för lakristavar. Oj, oj, oj. Jag ville säga, för jag var ju lack. Jag var ju lack, va? That's so good. Men det fick jag inte säga. Nej, jag skulle säga lakrista. Då vet vi det. Då är det Director's Cut sen då. Ja. Där hon, där prinsessan Bonbon är göteborgare. Göteborg, ja. Nej, så att Cuphead Show, tyvärr kunde jag inte översätta säsong 3 nu, när den kom. För jag var upptagen på annat håll. Så att det grämer mig lite, men då vet ni att säsong 3 har jag inte översatt, men då har de ju ändå liksom de har ju hela glossary listan som det då finns någonting som heter när man jobbar som översättning, att har man en serie som pågår, så skriver man ner de mest vanliga uttrycken, de mest vanliga orden, och am I boring you? Nej.
Det är mycket jobb här nu. Förlåt, men just blossade listor kan få mig att zona ut. Det är inte det roligaste. Nej, jag har dem i huvudet. Mm. Ja. Ska jag behöva skriva ner? Jag vet, lite ja. Så. Men det är bra att ha ifall man helt plötsligt är upptagen och inte kan. Så då kan man lämna över till någon annan. Lämnar man över det till någon annan. Så vi hoppas att den personen gjorde ett bra jobb och att jag får komma tillbaka till säsong 4. För det vill jag väldigt gärna. Tack för din fråga. Det var kul att prata om Kappel. Katarina Larsson Enqvist är också backer och har skrivit så här. Det ska bli så roligt att höra mer om er. Jag har hört er i så mycket men har ändå ingen koll. Men till Niklas, du var med i dubblingen av Shadowhunters på Netflix och gav en annars dryg karaktär en lite mer sympatisk sida. Mycket bra gjort. Serien kom lite innan Netflix stora satsning nyligen på dubba vuxet, så jag tyckte att den stack ut. Hur är det att göra live action och vuxet, nåja, åldersgräns typ 15, med massa action och fighting ljud? Ja, vi touchade på det lite innan, så här skillnaden på animerat och live action. Ja, alltså nej, jag har ju verkligen, alltså jag har ju fått en kort förklarat, det är svårare. Det är mycket, mycket svårare att dubba live action än att dubba tecknat, nummer ett. Och med den liksom att svårighetsnivån höjs, så för mig då höjs även hur kul jag tycker att det är. Om jag kan göra någonting med vänsterhanden så har jag ofta inte så kul. Så att ja, alltså att få det blir väl lite också att man direkt hamnar i det här tänket som vi då egentligen inte ska internalisera, eller vad det heter, att vi ska det här med att jag får känna mig lite mer som en riktig skådespelare. Ja. Det där att liksom folk tänker att det här att vara att vara Ken eller vara någon annan så här muppfigur, att det tänker folk att det är så enkelt, det kan vem som helst göra. Så är det ju inte alltså alls. Det är ju en enorm konstform i sig att kunna göra det, medans live action grejen direkt blir också en konstform i sig. Det blir också också en annan del av yrket, liksom att översätta, att regissera, att sjunga, att gör en good guy, gör en bad guy, gör en pappa, gör en rymdpirat. Alltså vad det än är, så blir det är så olika, det är så otroligt varierande det här jobbet. Alltså det här yrket, och det är därför jag inte går inte att tröttna. Det går inte riktigt att tröttna, nej, precis. Och jag älskar att få göra live action, och jag älskade att göra Jace. Verkligen. Vad kul, vilken fin komplimang, och alltså att just vilken iakttagelse. Verkligen. Jag insåg någonting inte, lite bättre. Ja, exakt. Jag insåg inte att det gick fram, eller jag är glad att det gick, för det var absolut min ambition att gör honom lite skönare. Men du fick bara vänta ett par år på den feedbacken. Wow, ja. Häftigt. Tack. Hörrni, det är vi brukar ju, Linn, du och jag, vi brukar ju agera liksom communityns röst, för att det är communityn som gör att den här showen finns överhuvudtaget. 100%. Och från oss själva också för den delen. Så att vi är så glada över att ni ville vara med oss här idag. Och framförallt, tack så mycket för ert fantastiska arbete genom åren, det ni gör dagligen, även när det är tufft och jobbigt och man får stånga sig blodig. Men tack så mycket för er talang och att ni delar med er konstform till våran bransch och till våra barn och framtiden. Tack så mycket. Och er passion för yrket behövs och är så värdefull. Oh, you guys! You guys. Grupphug, digital grupphug. Och tack för att ni hängde här med oss. Ja, verkligen. Tack för att tack till alla som har gjort det här möjligt. Det här var ju super, super häftigt. Det här kommer mitt ego leva på hela helgen. Är det någonting i sociala medier, inte Niklas då, men något projekt eller någonting ni vill plugga och säga så här, gå in och kika på det här, så varsågoda.
Vi är jättetråkiga och trista medelålders mammor och pappor och nej, alltså vi är inte jätte. Jag är inne ibland på TikTok och jag är inne ibland på Instagram och sådär, men det händer inte jättemycket roligare saker där, men alltså någonting som någonting vi har som, för du använde ett uttryck som farbror inte var bekant med här. Att plugga. Plugga. Ja, ja, du ska gå i skolan, ja. Jaha. Vad betyder det? Jag gör reklam för någonting. Ja. Jaha, okej. Okay. Ja. Nej, men så här, då kan vi säga åt folk att så här, hålla koll på, stanna kvar till eftertexten, oavsett om ni sitter kvar sist i biosalongen som jag och Lin brukar göra när vi går på bio. Så sitt kvar i eftertexten och leta efter Josefina och Niklas. Det tycker jag. Ja, det skulle ju vara väldigt kul att få göra en riktigt stor biofilm någon gång. Jag vågar inte se. Jag har inte gjort det någon gång. Va? Någon riktigt stor liksom. Jo, det var väl typ Into the Spider-Verse. Spider-Verse! Nej, men... Regiprojekt! Nej, men... nu kom den! Spider-Verse regisserade jag. Som vi hörde från Joakim Tidemark i avsnittet han var med i förra säsongen, att översättningen var ju lite, det gick lite snabbt. På grund av missförstånd, att han fick lite stressigt. Men det blev ju, vilken film! Ja, ja, eller hur? Och så glömmer du det. Ja, det var skönt att vi fick med den på slutet. Då pluggar vi Spider-Verse. Där kan man ju gå till eftertexten, för där är jag ju faktiskt med själv i filmen också som heter han? Miguel från alltså Spider-Man 2099 i eftertexterna där. Så kommer han och är med som en liten... Skitsamma. Mary Jane där har jag väl gjort, men liksom att få göra någon lite Sonic det här, alltså få vara, alltså det hade ju varit jävligt coolt att få göra någon gång, men det kommer. Det kommer. Ja. Är det så att du tyckte att den här showen var så bra så du vill, och du tittade på YouTube och vill se allting, höra allting en gång till när du går utanför dörren, så finns det ju som ljudpodd, men vi är tillbaka i nästa episod. Tack så jättemycket, hörni. Bye.